Det finns ett inneboende problem med att hålla på att höja straff. Mm. Det, att det finns en gräns. Och det är bevisligen så att när du tar det maximala, ultimata straffet så löser det ändå inte problemet. Folk fortsätter att begå brotten. Man måste liksom börja tänka på andra lösningar på samhällets problem än straff. Men brukar de... Har det hänt att polisen bara så här, men vi vet att han gjorde det? Typ. <laughs> Ja, du bara, du får säga rättssalen. Eller är det typ något sånt där. Händer det att man har så här psykologiska spel typ? Det är klart att det kan vara lite psykologiska spel. <laughs> Vad roligt, berätta något sjukt. Ja, I Arons huvud, du, det, är så här, det är som en film att vara advokat. Vet, det där säkert där. det händer. Ja, bror, hade jag varit där alltså. Hade jag varit åklagare eller advokat, jag hade psykat folk. Men det är mycket jag som har hänt. Sykat folk, eller jag hade försökt i alla fall. Särskilt i USA, där ser det lite annorlunda ut. I många stater så får polisen ljuga. I vilket sammanhang? De kan säga så här, ja, så här. kolla, vi har hittat ditt fingeravtryck. Mm. på modvapnet Och jag säger bara att det kan vara i ditt intresse att berätta nu. Eh, kanske kan du få en deal med åklagaren om du “come clean” och, och berätta hur det är. Men det finns inget fingeravtryck. Det okay. finns inte ens ett modvapen Okej. Okay. Så de, de har bara de har 100 lurat den här personen. Men det här sker väl i Sverige också? Typ såhär, dina kompisar har redan erkänt att du var där. Nej, det. Polisen får inte ljuga. Men vad heter det? Jag tänkte bara på alla de här gängkriminella som säger inga kommentarer hela vägen. När jag satt där, jag bara fan det är svårt att bara säga inga kommentarer. Alltså. Det är obekvämt. Jätteobekvämt. För då framstår jag som värsta rövhålet. Alltså extremt och, och, rövhål. Och, och det är väldigt och många personer... det är fett svårt alltså. Häktet, förhållandena på svenska häkten är väldigt svåra. Ni har fått kritik under flera år för hur det ser ut för de som är häktade framförallt med restriktioner. Långa häktningstider, inga isoleringsbrytande åtgärder. Man blir liksom skadad, kanske ibland till och med permanent skadad av den isolering som häktningen innebär. Men jag tror att igår på Kronobergshäktet så var det 20 personer som är häktade som sitter kvar på arresten. Men arrest kan alltså vara, nu pratar vi om ett tomt rum och en madrass. TV? Nej. Skrivbord? Nej. Någonting? Fönster. Nej. Fönster som kanske går mot en liksom cementvägg. Nya lagar, till exempel visitationszoner, vistelseförbud, preventiva tvångsmedel. Vad fan betyder allt det här egentligen? För mig, ett grundläggande problem med just de här två lagarna, men även andra lagar, det är att, som du var inne på, hur kommer det bli när en enskild polis som gör en bedömning i stunden av om en lager är uppfylld eller inte, om om rekvisit är uppfyllda, om, om behovet finns, det är en enskild polis eller ordningsvakt som i stunden där och då ska göra en bedömning. Och då finns inte det här kontradiktoriska, att det finns två parter och man kan liksom å ena sidan och å andra sidan, det finns ingen som granskar, ingen, ingen som utanför kollar, utan det är en enskild person som gör bedömningen. Och det finns en risk för godtycke, vilket egentligen är det som är själva rättsstatens yttersta fiende, det vill säga att lagen tillämpas Olika. Och samma situation men den tillämpas olika. Det finns som liksom en grundvärde om att alla människors lika värde och lagen är lika för alla. Men att i verkligheten så blir det inte så. Nej. Och du kan bli bedömd inte för någonting som du gjort utan för den du är. Och inte ens saker som du själv har påverkat. Säga svärpodden med mig Ali Gorgi. Shoo, mina damer och herrar! Varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt ett av Säga svärpodden podden med mig Ali Gorgi och mr Producer Pablo. Hoppas ni mår bra. Hoppas att ni har gillat våra tidigare avsnitt. Idag tycker jag avsnittet kommer att vara väldigt, väldigt spännande. Jag ser fram emot det här och jag ser fram emot att ni ska få se det här för att vi ska intervjua en advokat som heter Linus Gardell och det tycker jag är viktigt just nu eftersom att 2024 så har det inkommit många nya lagar och några av dem som jag kan läsa upp är lagar kring visitationszoner, vistelseförbud, preventiva tvångsmedel och Chat Control 2.0 och många andra lagar. Och vi kommer gå in lite grann på vad det här egentligen innebär. Hur ser samhällets utveckling ut? Blir det mer totalitärt eller är det här egentligen bra? Det är sådana frågor som jag kommer ställa till dagens gäst. Så kära lyssnare, jag hoppas ni gillar avsnittet. Glöm inte. Prenumerera, det hjälper oss jättemycket. Lika och kommentera vad ni håller med om och inte håller med om. Det är endast för att pumpa upp algoritmerna, vilket hjälper oss i slutändan. Ni kan även välja att bli medlemmar, kostar 60 spänn ungefär i månaden, vilket hade hjälpt oss enormt mycket. För många har klagat på den här bakgrunden. Och har vi råd att byta lokal så slipper ni den här. Eh, bakgrunden, helt enkelt. Så. Join låt oss Discord. nu. Vad sa du? Join a Discord. Joina Discord också. Där, där händer <laughs> sjuka grejer. Hur som helst, kära lyssnare, låt oss present, eh, välkomna dagens gäst, Linus. Tack så mycket, tack så mycket. Välkommen. Men, men, men berätta lite grann mer om det här Discord bara. Jag vill Discord. Okej, kan du ta mycket närmare bara lite? Bara så här. Du, ja, exakt. Så här, Är det bra nu? Ja, ja det är bra. Ja, men för att höra mer om Discord. Vad är det och vad händer där? Discord, det är... Du känner säkert till Signal eftersom att du är advokat och ni har säkert haft mycket med Signal att göra. Ja det stämmer, det stämmer. Varför vet jag sånt här? Men Discord är ju en app egentligen, en social medieplattform där man kan chatta med folk, man bygger en server som det kallas. Och I den här servern så kan du ha olika trådar. Liksom, en tråd kan heta historia, en annan tråd kan heta nyheter. Och sen så hittar man till de här trådarna. Och där är ni? Ja vi har byggt en egen mm. server. Mm. Hur många är ni då? Vi är 80-90 personer nu tror jag. Mm. Okej, okay, det är heta diskussioner alltså. Alltså det är ja, ganska ibland faktiskt. Och inte bara det, vi har ju redan av lite andra anledningar också. Kör, vad är de anledningar? Jag vet inte, ska vi vara öppna med våra anledningar? Alltså, alltså, om vi, vi ändå promotar. Viskorden är öppen. Alltså. Vi, är öppen. Vi, Men jag har bett många av våra följare eller medlemmar på servern. Att hjälpa till och typ så här, granska vissa gäster som vi eventuellt ska ha. Ja, tips och sånt. Tips okay. och gräva. Info. Gräva oj, oj, oj. lite okay. i, de, i liksom okay. deras sociala medieliv, okay, Har de okay, några okay, sjuka okay, tweets okay. från 2014 okay. mm. och såna här saker du vet. Det blir en armé här. Jag svär. En liten armé <laughs> kanske. Ja. Nej, men alltså för att vara he alltså helt transparenta det är egentligen för att hålla tittarna engagerade och investerade. Liksom, att och få dem att känna att de är en del av processen så är det väl också? Det är så nära att hitta tittarna vi ja. kan komma. Egentligen, ja. som... På tal om brott och sånt så finns det ju faktiskt en hel del poddar som är lite true crime mm. ja, eh, ja, som ja, handlar ja, om olika fel. typer av resningsfall mm. eh, och de är ju också kopplade egentligen till olika diskussionsgrupper att lyssnarna själva engagerar sig mm. letar, gräver, hittar tips okay. och sånt. Så. Det är ju okay. väldigt spännande. Jag vet att P3 Krim tror jag de brukar alltid säga har du några tips <laughs> kontakta oss. Det är de brukar verkligen trycka på, hej kom in på, du vet. Ja. Eh, och sen finns det ju vissa typer, som jag känner till, Big Drippa. Han har ju också folk som postat till honom, han bara, hej bror det här har hänt, det här, det här har hänt, du vet. Ja. Så det, man får ju mycket hjälp av ja. utsida info och sådär. Det är ju man egentligen beroende av. Mm, på olika sätt. Exakt. Exakt. Hur, Okej, okay. ah, spännande. Discord, Discord. Kör. Ja, Men jag kan ju börja med, innan vi går in på 2024 och alla dessa lagar, mm. kan vi prata lite grann om förtal? Vad fan är förtal? och Förtal? Hur? Ja, vi har ju okay. en podd och hur ja. kan vi bäst förhålla oss för att slippa ja. förtala någon? Egentligen, förtal handlar ju om att sprida dåligt rykte om en människa. Men vart ja. någonstans blir det olagligt? För det är ändå en bra lag på många sätt. Jag vill ju inte, alltså om en människa har mördat någon typ nödvändigtvis och han har nu fått sitt straff och sen ska jag förtala honom. Genom att säga, han är en dålig människa, han har mördat för si så många år. Han kanske har blivit bra nu, du vet. Så det är, ändå, uh. det är ju på goda grunder som lagen finns någonstans vill jag tro. Uh. Men ibland så kan den vara så här att man använder det som ett vapen. Nu har du sagt något och därför ska jag anmäla dig för, uh. för förtal. Och det är så här, jag visste inte ens. Okej, okay. ja, men förtal är faktiskt en egentligen väldigt intressant lag mm. och det finns många problem också skulle jag vilja säga med den lagen. Ett, för det första, den är väldigt gammal det är nästan omöjligt att förstå vad den handlar om hur prövningen går till och sådana saker som enskild person mm. men om man ska förenkla det så kan man säga att först handlar det om det finns en förtalsgrundande uppgift alltså det är någonting som har sagts mm. en uppgift om någon som har spridits som innebär missaktning men det ska inte vara vilken uppgift som helst utan en förtals en förtalsgrundande uppgift är en uppgift som antingen går att bevisa eller inte bevisa eller som antingen går att bevisa att som går att bevisa att den antingen är sann eller inte sann och till skillnad från ett rent värdeomdöme så om jag till exempel säger att du är snygg tack varsågod men, men stämmer det är det liksom sant objektiv, i objektiv mening kan ja. man säga att du är snygg Mm. Kan man säga att du är ful mm. i objektiv mening? Om jag säger att du är ful, har jag förtalat dig då? <laughs> eh, det är frågan är helt enkelt eller, om, om det går att bevisa eller inte. Mm. Så kan man bevisa kan man faktiskt presentera bevisning på att någon är snygg eller ful? Mm. Det kanske inte riktigt går. Eh, precis som det är svårt att säga om någon är, någon, eh, är snäll eller ett eller en idiot eller någon sådana saker. Det är värdeomdömen. Så vanligtvis så kan inte värdeomdömen vara en förtalsgrundande uppgift och det prövas många gånger just nu och har gjort de senaste åren framförallt kring ord som till exempel nazist, rasist, mm -hmm. fascist, islamist, extremist. Mm. Den typen av ord. Är det här värdeomdömen eller är det förtalsgrundande uppgifter som går att bevisa? Mm -hmm. Det är den första test. Har du spridit en förtalsgrundande uppgift så ska du sen gå vidare egentligen och kolla på om om det var rimligt att göra det och det här är en svår prövning om hur man faktiskt ska göra det. För först så ska man till exempel då kolla om det är det sant eller inte sant den uppgift som du säger. Det kan hamna i en position att om du har spridit den så, så kanske det var okej okay att sprida den om den är sann och det också fanns skäl eller om du åtminstone hade objektiva skäl att tro att den var sann. Du märker redan nu egentligen att det är rätt komplicerat. Yeah. Och det största problemet med förtal som lag är väl att... Det här är en lag som du kan, du kan anmäla det till polisen för tal, men det är inte säkert att polisen kommer att utreda det. En åklagare driver bara ett sånt mål om det är påkallat ur allmän synpunkt. Det vill säga att åklagaren ska själv göra en bedömning, är det här vettigt och rimligt att staten engagerar sig i det här. Mm. Så jag skulle säga att förtal är väl den lag och det brott som är allra minst beivrat. Beivrat betyder, alltså, betyder att folk begår det här brottet eh, och de sen får ett straff, mm. de döms, då har man beivrat det. Mm. Men förtal sker egentligen hela tiden ja. hela, hela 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 tiden och ingenting händer eh, det är ingen som anmäler det, och anmäler om det så läggs det ner för att det inte vara påkallat ur allmän synpunkt folk känner inte till hur processen går de känner sig förtalade de vet inte hur de ska få upprättelse mm. så när det inte är påkallat ur allmän synpunkt så kan man själv stämma någon för förtal som enskild och det är ju egentligen systemet bygger på att du kan själv som enskild person göra det här mm. men eh, då är egentligen svårt, och måste betala dina mm. egna advokatkostnader, vilket kan bli flera hundratusen. Mm. eller så ska du göra det själv och det är en svår lag, vilket gör att väldigt många personer ytterst sällan, alltså, alltså ytterst låt det bli, mm. att de anmäler det, det läggs ner och sen går de inte vidare. Men jag skulle säga att om den som kan lagen och vet vad det handlar om, skulle kunna eh, sätta det i liksom, system att faktiskt stämma folk för förtal. Mm. för det, det, jag ska säga, det, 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 det är ganska ofta som personer faktiskt lämnar förtalsgrundande uppgifter som inte är sanna eller som det inte liksom var vettigt rimligt att göra. Mm. och i, I det här sammanhanget också så, så pratar vi till exempel i en podd eh, och då finns det inget utgivningsbevis vilket betyder att varje person som säger någonting ytterst kan eh, bli ansvarig självpersonligen för förtal. Mm. Och eh, ja men jag kan ta ansvar som ansvarig utgivare här faktiskt kan jag säga. Men du är inte ansvarig utgivare. Det är väl? Har du ett utgivningsbevis? Vad fan betyder det? Du har inte ansvarig utgivare. Det är, det är lagen. Man måste man till Skatteverket? för Jag undviker sånt. Där. Lagen, lagen, lagen. lagen. Uh -huh. det, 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 det är en faktisk sak. Okay. Att om du har ett utgivningsbevis och du, då blir du faktiskt ansvarig utgivare och då är det du som blir stämd. Okay. Om, om någon uh -huh. förtalar någon. Just det, ja, ja, jag fattar fortfarande en. ingenting men tack för svaret. <laughs> <laughs> ja, för, ja, okay. nej, fan det gjorde inte stationen bättre. På, nej men nej, men nej jag kunde jag ju förklara det där enklare alltså. Det, det känner jag själv. Nej, nej, alltså, nej, då, då menar jag såhär, jag, jag trodde jag skulle bli lugnare. Att, vet, så, ah, nej, men det är, så, det är så så det, ja. inte så allvarligt. Vet, så här, men nu är det så. Här, Man okay, blir mer men, <laughs> Jag blir ännu mer räddare. Ah, det, nej men jag fattar, det är ju som du nämner mycket objektivitet och mycket såhär, ha det här skadat personen eller inte och det är sådana faktorer också. Som... Ja och det som är problemet och det finns egentligen en hel del oskrivna regler mm. jättemånga oskrivna regler där vi någonstans känner att det här är okej okay, för att det här omfattas egentligen av den, den fria debatten som förs ut ja. i samhället. Mm. Alltså det finns en yttrandefrihet och det är också viktigt att vi värnar om det och att det finns olika typer av liksom, situationer som som man måste få prata och diskutera. Mm. Men om vi ska gå vidare därifrån till nya lagar och regler mm. så finns det faktiskt problem senare, senare åren där du har den här förtalslagstiftningen till exempel som ett exempel. Det finns förtal och så finns det förolämpning. Förolämpning är också ett brott. Mm. Men det är på samma sätt att det är också påkallat ur allmän synpunkter så åklagare brukar inte driva det här förolämpning. Förtal är om du säger någonting då som man kan bevisa eller inte bevisa och sprider den uppgiften. Förolämpning det är om du säger det direkt till mm, personen. Mm. Okay? Och då kan det vara värdeomdömen. Kränkande värdeomdömen. Som ja, till exempel om du är ful eller vad det nu är. När. Ja, sånt. Och, men då, då finns det förslag nu som lämnades tror jag igår om att det ska finnas ett, ett nytt brott. Förolämpning av tjänsteman. Som, som, då är, som, som är ett allmänt åtal. Det vill säga att åklagarna kommer driva det här. Om man och om kallar polisen du säger, för hora? Om du kallar polisen för hora ja. till exempel så var det liksom ett uttryckligt eh, exempel. exempel. Ja. Men då är det förelämpning av en tjänsteman och då kommer åklagaren driva det. Det är inte den enskilda polisen då som behöver Nej. engagera en advokat eller anmäla det. det utan då ska åklagaren driva det. och... Eh, det kommer bli svåra och intressanta gränsdragningar mot yttrandefrihet mm. och såna saker. Det var en uttalande i media om att det är okej okay att säga polis, polis, potatis, gris, men det. inte hora. Det var liksom exemplet. Men kan man säga att polis, potatis, Det fick man säga då enligt, <laughs> enligt de här an, uppgifterna. Tänk polis, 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 potatis, gris. <laughs> ytterst ytterst, ytterst det är det domstolen som de bestämmer var gränsen <laughs> går. Aa. Men det är ju då en ska jag säga, inskränkning i yttrandefriheten kan man det säga. Är det ju. Så där det går från, och i och för sig så har det varit kriminaliserat tidigare men nu ska det bli lättare att, att, att bli dömd för det på olika mm. sätt. Åklagaren kommer komma in och driva de här målen. Mm. Det är bara ett exempel, det finns många, många, många exempel på, på det här. Jag tänkte också faktiskt nu på ett annat brott som heter störande av förrättning. Mm. En förrättning är egentligen vad som helst. Ett seminarium, en debatt, Nej. Ska det här bli föreläsning, om du stör den så kan du bli dömd för det här brottet störande av förrättning. Det kanske sett ut i medier hur ja, men politiker har varit upprörda yeah. och att de har blivit störda. Yeah. Ja. Och då högsta domstolen har i ett nyligt avgörande som faktiskt eh, jag var med och drev och nu har vi klagat till Europadomstolen i det målet och eh, Europadomstolen har tagit emot det där en person blev dömd för att ha stört en, en debatt i riksdagen. Men störningen var ytterst begränsad och det hände ingenting. Det, faktiskt, det blev faktiskt ingen störning. så att säga utan mm. där, där sänkte Högsta domstolen ribban ordentligt till i princip att varje minsta ljud eller yttring eh, kan i princip bli, bli beivrat. Har det här, som störning? Har, det här har det spikats nu, den här lagen? Lagen har funnits länge, men här har vi ett problem. vi kanske kommer till det senare Men, men en lag är ju egentligen bara text. Men vad betyder den? Mm i praktiken i de enskilda fallen. Det är inte klart. Utan det kan domstolarna behöva slå fast. Och då kan det ske en rättsutveckling så att gamla lagar kan få nya tolkningar. Och så har det till exempel varit i ett annat område med brottet sabotage. Mm. Som också i och för sig har att göra med den här yttrandefrihet och sådana saker. Så det är väldigt mycket som händer på de här om områdena. Men brottet sabotage har funnits under en mycket lång tid. Alltså I princip sen andra världskriget. Och det hör man ju nästan på ordet sabotage. Mm. Det, det är en allvarligare form av skadegörelse. Alltså det är skadegörelse av någonting som är samhällskritiskt. Ett kraftverk eller något liknande. Mm. Tänk, tänk på det sättet. Så, så det brottet har funnits under en mycket mycket lång tid. Men de senaste två åren eller egentligen ett och ett halvt år så har det börjat få en ny tillämpning och personer har blivit dömda för sabotage åtalade misstänkta frihetsberövade för sabotage för att de har varit ute och demonstrerat på vägar, motorvägar. Just det, de som limmar fast sig på vägar och sådana här saker. Ja, de som har på olika sätt demonstrerat på en väg. Stoppat trafik. Stoppat trafik. Uh -huh. De har eh, nu blivit misstänkta, åtalade, fridsberövade, häktade till och med. Mm -hmm. Fastän de har varit på en väg då kanske i fem, tio minuter eh, så har de blivit häktade ibland över en månad. Eh, misstänkta eh, för brottet sabotage. För då menar man att det har varit en allvarlig störning av den allmänna samfärdsen- mm. Men det, det har liksom, trots att lagen har funnits i, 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 i 70 år, säger vi, så har det aldrig funnits en tanke tidigare att det här kan tillämpas på en demonstration, mm. alltså ett politiskt budskap där en person har ett plakat och går på en väg. Och, och då kanske människor kände så här, ja ah, men eh, det är ju bra, för jag håller inte med det här budskapet eller jag tycker inte att eh, man ska störa eh, just den här trafiken. Mm. Men, men om du tittar sedan på lagen, lagen gör ju ingen skillnad på budskap. Mm. Du bryr dig inte om det budskapet, men du kanske bryr dig om ett annat budskap. och Du bryr dig om den vägen och tycker att det är jätte, alltså så viktigt att den skyddas. Men du kanske tycker att den här vägen inte är ett problem. Mm. Så vad händer när det är en fråga som berör just dig och du vill demonstrera? Just det. Kan du bli misstänkt för sabotage? Och svaret är jag vet inte. För det är inte klart än. Nej. Högsta domstolen har inte sagt någonting. Trots att lagen finns där. Och om jag ska bara växla över till vad det vad kan vara för problem med yttrandefriheten. Jo, sabotage till skillnad från andra brott som kan bli aktuella också vid demonstrationer. Eller till exempel motorväg. Det finns brottstörande av trafik. Oersamhet mot ordningsmakt. Våldsamt motstånd. Till exempel. Alla de här brotten är på bötesnivå. Så det som du riskerar är böter, mm. men sabotage är på fängelsenivå. Så det mm. som du får är fängelse. Wow. Så tittar vi idag till exempel på olika klipp om hur eh, människor världen över protesterar och demonstrerar för att förhindra det pågående ja, mm. folkmordet mm. yeah. mm. eh, i Palestina. Då så kan man se att det är personer som demonstrerar och eh, de gör det på till exempel en bro. I USA. Mm, England såg man den kända bron. Ja, som är känd. USA. Så de demonstrerar på en bro. Trafiken kan inte fungera där. De går till en, en, en järnvägstation och de demonstrerar. där. Och Det här sprids i sociala medier i Sverige. Och eh, jag kan säga att De kommer kanske få inspiration från det här. Ja. Men det kan vara ett brott i Sverige. Brottet är ett sabotage. och Du kan få fängelse. Så Gör du samma demonstration i Sverige idag så finns det en risk att du blir häktad. Och det här är någonting som kanske folk inte riktigt känner till men det är sånt som kan hända där du har en gammal lag som aldrig tidigare har tillämpats på det här. Man har ju demonstrerat i tiotals år ute på vägarna. Mm. Men just nu så finns det en risk att om du demonstrerar på en väg så kan det anses allvarligt störa den allmänna samfärdsen och då blir du misstänkt för sabotage. Men handlar det om organisatören av den här demonstrationen då, eller deltagarna? Deltagarna. Och det, det sökande var liksom att väldigt många personer som jag sett ute på sociala medier, de känner en upprördhet på sociala medier för att de delar kanske inte budskapet. Mm. Det är inget viktigt budskap för dem. Men vad händer om Turkiets utrikesminister kommer på besök och du av någon, någon anledning vill demonstrera mot det? Mm. Kommer det påverka den allmänna samfärdseln? Men vad händer om, om du har en annan fråga? Eller om regeringen stiftar någon lag som du absolut inte håller med om. Eller om du till exempel vill visa solidaritet med Palestina och du påverkar den allmänna samfärdseln. Kan du bli dömd för sabotage? Mm. Det är ett frågetecken. För att just nu så pågår det en eventuell rättsutveckling. Högsta domstolen har inte tagit upp något mål än, så vi får se ytterst vad det blir. Men det finns folk som är dömda för att under bara ett par minuter egentligen har befunnit sig på en motorväg i en riktning. Det finns de som har blivit frihetsberövade, anhållna, suttit i tre dagar i arresten misstänkta för försök till sabotage. För de kommer inte ens upp. De skulle gå över en bro. De skulle gå över en bro med budskap. Men de blev gripna innan de kom upp misstänkta för försök till sabotage. Det där är fan löjligt alltså. Det här, jag det här är saker och ting som händer. Och allting pågår egentligen samtidigt. Men... men hur blir det när du säger att det här är en gammal lag som aldrig har prövats på det här sättet? Hur kommer de fram till att vänta? Av alla lagar vi har här så hittar jag den här, sabotage. Den kanske vi kan tillämpa i det här fallet. Hur funkar det för en advokat eller den som åklagaren när den hittar en gammal lag och vill tillämpa det på ett nytt sätt, vart får de inspirationen ifrån? Och är det som en trend kanske? Att folk börjar nappa upp, okej okay, vänta det här funkar i det här fallet. Kan jag också använda det? Och så ja, exakt. Är det någonting som också blir så här populärt inom yrket? Att okej, okay, att hela tiden gräva i gamla lagar och testa dem på nya mm. händelser. Och att folk liksom hänger med i, i att eh, också ha, ha det, är som, det är som en trend nästan. att du vet, eh, Någon hämtade en gammal lag, som Ali sa och så funkar den och så testar man annan det och så funkar det också och så börjar man och så, och så blir det populärt igen. liksom den återupplivas på något sätt. Mm. Det ja, ni ställer så? väldigt intressanta frågor mm. och det har egentligen mycket att göra med vad som är kärnan mm. i, i, i juridiken. Så tanken är att eh, land med, med lag ska byggas. Alltså det finns lagar som ska styra landet och har du straff och brott så är det ju lagar som reglerar. Vad är det för brott? Hur får man ett straff? Hur går processen till? Men det finns ingen lag som kan täcka alla situationer så lagarna är ofta ganska generellt utformade. Mm. Och Det betyder att man vet inte riktigt hur den kommer tillämpas. Och När man gör en lag då skriver man också ett förarbete. Alltså innan, Hur tänkte man när man stiftade den här lagen? Och Det här förarbetet kan vara en, en inspirationskälla eller tolkningsmateria när man sedan ska förstå vad den här lagen konkret innebär. Men ytterst så vet man inte, för sen så kommer det till domstolarna att döma över det. Vi har ju ganska många nya lagar, och de här nya lagarna har fortfarande aldrig tillämpats. Vi har en lag om till exempel terroristbrott, Vi har andra lagar. Så vad betyder det? Det får vi se när domstolarna ytterst, för varje situation, prövar det. Och då kan Det ju vara så. Det första som man ska göra är ju egentligen bara läsa lagtexten, och passa det in. Och Väldigt många, och då särskilt många av de här politiska brotten som finns alltså brott mot staten eller mot allmänheten på olika sätt de är egentligen väldigt breda. Alltså, när man bara läser orden så kan ju egentligen vad som helst passa in och då kanske det har fått en tillämpning men teoretiskt så skulle en annan situation också kunna passa in men det har aldrig blivit så för kanske på 40-talet under andra världskriget när man stiftade det här och tänkte att liksom sabotage man tänkte då att alla förstod vad det här sabotage var och alla förstod vad man menade med allvarligt större den allmänna samfärden. så vi behöver inte liksom förklara det eller förtydliga det utan det sägs det självt mm. men så går åren och sen helt plötsligt så kan man fundera på okej okay, men vänta nu här har vi en lag som säger att om man allvarligt stör den allmänna samfärden så kan man bli dömd till fängelse i brottet sabotage hmm. kanske det funkar jag vet faktiskt inte, det skulle vara intressant att höra mm. hur det kommer sig att den här gamla lagen faktiskt började tillämpas. Mm. För Jag vet att det var väldigt mycket uppmärksamhet kring en viss period när olika personer började demonstrera på vägar eh, i en annan omfattning eller just kanske just på motorvägar och i rusningstrafik och sånt på ett mm. annat sätt än, än man hade gjort i varje fall eh, under åren dessförinnan. Mm. Då, kanske är det därifrån någon inspiration kom, jag vet inte. Och då har jag en följdfråga. Uh, då är ju frågan egentligen och det här får mig att själv tänka vad är bättre än ett, en stat eller ett land med, med massa specifika lagar. USA har ju extremt många lagar också. de har ju, Jag tror landet med mest lagar. tror jag. Mm, okay. uh, quote me on that. Men jag tror det. Uh, och sen, Men vad är bättre? En, ett land med massa specifika lagar som vet exakt varje situation, hur man ska hantera exakt varje situation eller ett land med med mindre lagar och kanske ja, mer frihet på något sätt? Ja. Att det finns mindre lagar det är också så intressant eh, fråga. Mm. För mig så tycker jag som advokat mm. så vill jag, jag önskar jag ofta tydlighet. Mm. och det är också, Folk kommer till mig och frågar sig, jag vill jag ge ett tydligt svar. Mm. Inte kanske, vi får se, Aha. det beror på. Så här är det, det ska stå i lagen. Vad är det? Mm. Så där vill jag ha tydlighet. Men vi har ju också en annan trend som du också var inne på. Det vill säga hur många lagar ska vi ha? Hur många brott ska vi ha? Just nu och särskilt de senaste åren alltså, så känns det som att den enda tanken folk har kring samhällsproblem är att hitta ett brott och bestraffa det med ett straff. Och frågan är är det så som man bygger ett gott samhälle? Är det så man, man bygger det? Mm. Jag tänkte på, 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 på vägen hit faktiskt på hur många olika situationer där man kan ha en åsikt. Till exempel i Stockholms tunnelbana i alla fall så finns det en åsikt om vad som är rätt eller fel när du åker rulltrappa. Mm. Om du står så ska du stå till höger. Ja, om du går till vänster. Ja. Det här är liksom en värdering. Ja. Okay, det är en oskriven regel. Men om det nu blir ett problem, jag kan verkligen se framför mig Uh, hur, hur, hur folk skulle liksom säga att oh, det finns ett problem med, med kulturen inom tunnelbanan, stökiga ungdomar mm. eller, eller folk som inte kan de här reglerna. Bla, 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 vi har stora problem med det här, vi stoppar upp, ja. det, vi måste sabotage. göra någonting åt det. Mm. sabotage Men, okay. så, så Från och med nu ska vi införa brottet liksom, störande av rulltrappa mm. uh. Uh, och, och så ska vi skriva den här lagen så att om du står still, så får du bara, om du står still på vänster sida så straffas du med. Just och så ska du liksom och då, har du, då har den här politiken visat hand, handlingskraft och kommit åt det här problemet, det här samhällsproblemet. Men ni finns ju hur många sådana situationer som helst rätt och fel att vara otrogen. Vad säger ni? Fel. Alltid. Ja. Okej. Okay. Och är det från alltså jag vet inte fan, alltså, vad är det för fråga ja, Det är inget. Men har det han vill komma åt liksom ja, okay. vissa kanske det inte alltså så. Hemskt, okay, mm. jag, jag vågar inte säga någonting om det. Men, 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 men i många länder så är det ju faktiskt. Och det har ju varit kriminaliserat ja, tidigare. De det här är ju saker som har varit kriminaliserat. Ja. Mm. Och det, mm. finns, det är kriminaliserat är det. I, i flera <laughs> länder att vara <laughs> otrogen. Mm. Eh, men, men det är inte kriminaliserat i Sverige. Och mm. Du kanske blir chockad för att du har tänkt tanken att det skulle kunna kriminaliseras i Sverige. Mm. Men det är en sån typisk sak. Så här, rätt eller fel. Okej, okay, du har en åsikt eh, om vad som är rätt och vad som är fel. Du, man ska inte vara otrogen säger vi. Och därför ska vi ha en lag om det. Men det är ju sjukt. Och ett straff att... om det. Ja, nej, som det Så vi, hur kommer vi åt problemet i samhället med mm. otrohet? Oh, yeah. vi, vi hittar på ett brott om det. Mm. Alltså det är liksom inte lösningen på alla problem som man har i samhället. Så, men, men, förlåt om jag bryter. Men man, man ser ju just det här vi pratar om i policies i företag. De är väldigt styrda av just... Ja, det, det känns som att de oftast är jättestyrda av just det här som vi pratar Värderingar. om. Värderingar. Värderingar. Vad vi anser eller vad företaget anser vara Policies. rätt och fel. Liksom. Ja, du, får, du får inte gå på den här sidan av, av byggnaden. Det är policy. liksom. Eh, eller vi, vi vill inte att eh, ni har... Det kan vara ja, Alltså mm. Det finns ju massa liksom, beroende på vad. Så Det, är, det tillämpas jag tror redan i, så här, i mindre versioner. Varianter runt om i vårt samhälle. Men... Eh, och, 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 men kanske... Ja, men det där är ju också en policy. Mm. Det kan ju vara att ja, men man skriver ner eller ger uttryck för mm. till exempel en värdering säger vi. Mm. Men vad händer om du bryter mot policyn? Ingenting. De Nej. kanske pratar med dig. Säger, alltså, jag har sett hur du kommer klädd till jobbet varje gång och vi har en policy egentligen om att man ska på sig en viss sorts kläder mm. och vi skulle uppskatta om du kunde göra det. Mm. Det är vad som händer. Mm. Du blir inte straffad, du hamnar inte i fängelse, du får inte böter utan det blir liksom en diskussion. Men, men det finns, du, du har i och för sig kanske skrivna eller oskrivna regler, mm. policys, um, men, men utan just nödvändigtvis straffet. Ja. Men det, det jag ville komma fram till är att man, man ser ju, det på något vis speglar på hur vi människor kanske kommer fram till vissa lagar att vi baserar dem på just värderingar. Eh, och det och kan så man se är det ju policies. tänkt. Ja. Och det här är en av de stora sakerna som jag ser, en av de stora riskerna som jag ser med alla de regler, nya lagar mm. och nya brott, höjda straff som vi har sett. Mm. I grund och botten så är straff, mm. alltså det är verkligen själva kärnan. Staten går in och straffar dig. Mm. Det är själva kärnan. Och den här lagen, lagarna som finns när du får det här straffet det är ju tänkt att vara ett uttryck för samhällets värdering. Och Det straffet som du ska få ska vara i proportion till det klander som gärningen innebär. Och Det är egentligen en juridisk princip. Det är därför jag använder så här juridiska ord. använder Men alltså, hur dumt det var. Mm. Du ska få ett straff, Om det var så här dumt ska du få det straffet, Om det Just var så det. dumt ska du mm. få det straffet. Just det. Men när vi höjer straffen hela tiden så finns det en risk att befolkningen som då riskerar att bli bestraffad eller få sina anhöriga eller vänner bestraffade själva känner att vänta det här stämmer inte riktigt med min värdering. Jag tycker inte att det här är rimligt och då kan statens liksom tappa i legitimitet mm. och vi accepterar att staten straffar oss eller folk vi känner eller sådana saker för att vi kan acceptera eh, var den här lagen kommer ifrån mm. och den värderingen som den är uttryckt för men till exempel så finns det nu alltså, brutala höjningar av olika typer av straff vi införde ett grovt brott mot knivlagen där folk får sex månaders fängelse för att ha en kniv du, du höjer straffet för försäljning av till exempel cannabis, så du får sex månader om du säljer ett gram cannabis. Och samtidigt så finns det andra lagar och regler som säger att ah, okay, du får tre månaders fängelse om du eh, misshandlar ditt barn. Och så känner de så att okej, okay, eh, men hur, hur förhåller det här, de här straffen till varandra? att liksom, ja, okej okay, jag hade på mig en kniv, eh, det var dumt men sex månaders fängelse, inte, det är inte lite överdrivet när han som gjorde det där får det straffet? Mm. Du tappar liksom i proportion mm. och då finns det en risk att folk känner att men det där är inte legitimt och vad som händer då är ju att ett straff är ju tänkt då att vara ett uttryck för klander mm. och det finns annat ord om stigma, alltså att personen blir stigmatiserad om den har blivit dömd, om den har fått ett straff så tycker folk att det där var inget bra vad, vad den här personen håller på med. Mm. Men om staten går in och ger en jätteöverdrivet straff så kommer folk kanske till och med tycka synd om honom. Yeah. Shit, har ni hört honom? Han fick det här straffet. Det är synd om honom. Så det får liksom motsatt effekt. Mm. En intressant grej är ju det här som nyligen hände gängmord i Bagdad. Det var en, ja, en hög, hög gängkriminell som blev mördad, en svensk medborgare i Bagdad, och mördaren var också en ung svensk medborgare som flög ner dit och mördade honom på öppen gata. Och nu ska han ju dömas i Irak, under irakiska lagar. Så att Där riskerar han att dömas till döden. Jag kan inte uttrycka mig med enskilda fall. Nej. Men, eh... men Det är väldigt intressant att se hur olika nationer tolkar lagen och även intressant att se hur svenskar reagerar. på det här. Bah, jo, nu, alltså, han riskerar att dömas till döden. Där nere. Men man kan också kolla så okay, Det finns dödsstraff i andra länder, men mord har inte försvunnit. Nej, det är sant. Absolut. Så Om vi ska höja straffen hela tiden på allting... Ja. Var går gränsen? I vi vissa det är länder är det typ dubbla dödsstraff. Jag blir ju inte chockad att ett land som Irak till exempel har dödsstraff. Alltså det är ett land som har varit väldigt krigsdrabbat. Det har varit tuffa tider. och Då kanske man har liksom stränga lagar. för att Nationen är nästan i tröskeln till förfall. Förstår du? Så I Sverige däremot, vi har ett annat material att arbeta med. kan man säga. Vi är inte drabbade av krig eller militanta organisationer och rörelser du vet, som utmanar staten på det viset. Då behöver man inte så extrema lagar. Alltså, förstår du vad jag menar? Att, som du säger, det har också med eh, samhällets värderingar att göra. Så om samhället ser att jo, det är för mycket brott som pågår, någon måste ta tag i det. Så är det kanske bra om vi har en sträng stat, stark stat. Vi kan inte ha svenska lagar i irakisk mark. Det hade absolut inte funkat. Nej. Men det finns ett inneboende problem med att hålla på och höja straff. Mm. Det, att det finns en gräns. Yeah. Och, och, och det är bevisligen så att när du tar det maximala, ultimata straffet så löser det ändå inte problemet. Nej, såklart. Folk fortsätter att begå brotten. Så såklart. Att det, det, det finns, det, man måste liksom börja tänka på andra lösningar på samhällets problem än straff, och straffa enskilda. Det, det är väldigt tufft, så just nu är det också samtidigt här att man lägger all skuld på en enskild person och att man tänker att om jag bara har tillräckligt höga straff på olika sätt på enskilda personer så kommer samhällsproblem lösas. Det kommer inte. Och det är en allmän tendens känns det som att man liksom lägger saker och ting på individen. Mm. Nu var vi inne på miljön också men den allmänna tendensen om att man ska liksom, varje enskild person ska lösa miljöproblemet istället för att det, det är stora, breda saker. Ja, det är väldigt intressant. Men jag tänkte fråga dig som advokat. Ja, vad är din relation till övriga tjänstepersoner inom olika myndigheter som åklagare, domare, poliser? Hur, hur är det att arbeta i den miljön? För Du är ändå på brottslingens sida som advokat, antar jag. Då. Så Hur ser de på dig? Ser de på dig som något, någon sorts motståndare? Typ eller och hur är relationen däremellan? Ja, nej, men det är intressant. Som advokat så kan jag faktiskt hjälpa, och speciellt på brottmål, yeah. så, så hjälper jag den som har blivit utsatt för brott mm. eller misstänkt för brott. Så jag kan vara på båda sidor om man säger men om så. Du hjälper, förlåt, jag mm. Om du hjälper den som är utsatt för brott, är inte det åklagarens roll? Nej, det de som har blivit utsatta för brott kan, kan i vissa fall få rätt till en advokat, målsägandebiträde. Det ska man också komma ihåg att en åklagare jobbar för staten. Mm staten behöver inte nödvändigtvis bry sig om den som har blivit utsatt för brott målsäganden, eller inte utsatt för brott, utan den kör sin egen grej. Till exempel så kan det ju vara en situation där en person som har blivit utsatt för brott målsäganden, själv känner att jag vill inte att den här personen ska få det straffet alltså vi har kommit överens mm. vi är inte överens, men alltså vi har gått vidare jag ser inget behov av att den här personen ska bli straffad. Det här är, oss, det här är pappan till mina barn. Jag, säga. Jag, mm. jag, jag ser inte den här poängen. Det, det, vi hade en, en väldigt tuff situation och personen har gått vidare. Jag vill inte att han ska få ett straff. Staten bryr sig inte då om vad, vad den säger. Eh om du hänger med. Ja, de bryr sig inte om relationen däremellan. Nej, och de bryr sig inte om vad, vad den tycker. De har sitt eget intresse då att lagen ska följas och att den här personen ska bli straffad. Så åklagaren jobbar ju för staten. Mm. Men en advokat jobbar alltid för en klient, en enskild klient. Så i det här fallet om, om en person skulle blivit utsatt för brott och säga så att jag, eller till exempel, Nej, men det här stämmer inte, jag har inte blivit utsatt för det här brottet. Eller jag vill inte att den här personen ska bli dömd. Då blir det mitt jobb att hjälpa den personen. Sen är det förstås att man pratar och säger Okej, okay, men är du säker? Jag har du tänkt mm. igenom det här? Ska du och så vidare och så vidare? Men har personen bestämt sig då? Jag har ju en lojalitetsplikt. Jag jobbar ju för min klient. Mm, okay. Åklagaren jobbar för staten, okay. så där är en skillnad. Det är jag är partisk. Här är, är någon som är partisk och sen åklagaren någon som är opartisk, vilket också betyder att en åklagare kan gå in och säga så här, Jag tror inte på den här målsäganden. Wow. Hon har berättat att hon blev utsatt för alla de här brotten eller att det var så här allvarligt och det tror inte jag på för hon har ändrat sig här och här och här och sen så kan hon liksom prata ner en målsägande men så kan ju aldrig en advokat göra en advokat kommer ju alltid jobba för klienten mm. och då lyfta fram allting som är positivt för den mm. så där finns det en liten skillnad men har man blivit utsatt för brott så kan man i vissa situationer ha rätt till en advokat då kallas det för målsägande målsägandebiträde men vad, men vad menas då när, när man hör på serier kommentarer och sånt från amerikaner och säger ja oh, they dropped the charges är det inte typ så att, basically som du säger att, om, jag vill inte att min man ska bli liksom... Ja, det, där, det är faktiskt en stor situation. Vi, vi konsumerar ju mycket media ja. och får information om hur systemet funkar ja. från media. Men det behöver inte alltid vara så i Sverige. Nej. Utan, och det finns ganska många egentligen saker som, som det skiljer sig åt i, i Sverige och i USA där vi mm. kanske får mycket media ifrån. Till exempel en sak om Så det där finns drop the charges. Alltså. Det var ja. det som vi var inne på med förtal tidigare. Mm. Om vad som är ett enskilt åtal eller allmänt åtal. Mm. Om en åklagare driver det eller om det är en enskild person som behöver driva det. Om det är en åklagare som driver det då bryr inte det sig. Om du säger jag tar tillbaka anmälan. Då säger en åklagare ah, okej. Okay. Gör det du. Men jag kommer köra på. Mm. Mm. Okay. Men... Så att man kan, och det är väldigt många personer som säger att jag, jag, jag vill ta tillbaka den här anmälan. Jag sa så här effekt, jag menade det inte, det stämmer inte, jag var arg, egentligen så var, var det något annat som hände, jag vill ta tillbaka det här. Eller, eller de, de kan höra av sig, eller man pratar väldigt mycket om att ta tillbaka en anmälan. Mm. Men det här begreppet, ta tillbaka en anmälan, det existerar egentligen inte. Mm. Det som däremot kan existera är ju frågan om bevis. Om jag säger så här, jag blev slagen. Okay, jag fick en, från ingenstans så fick jag en stor fet smäll. Jag vill anmäla honom. Och sen senare vill jag ta tillbaka anmälan. Mm. Då kommer en åklagare som sagt, säga okej, okay, gör det du. Men jag har ju antecknat vad du sa tidigare. Och vi har ju det här fotot på din skada. Vi kanske har ett vittne och så vidare. Så mm. vi kör på. Men i vissa situationer så kan ju en åklagares möjlighet att få någon dömd vara beroende av berättelsen som är beviset. Som till exempel jag säger så här, ja men, eh, okay, jag vet att jag tidigare sa att eh, från ingenstans så, så fick jag en smäll. Riktigt så var det inte. Utan jag kanske hade en del skuld i det också. Eh, vi började bråka och eh, Jag slog det också. Ja, ja, det kan vara så att jag eh, liksom gick på och jag kan förstå om han uppfattade det som att jag skulle slå honom eh, och så någonstans så, så kan jag förstå det och det var liksom inte jag var, jag var full jag var påverkad det kan också vara så att jag blandar ihop situationen eh, det kan ha varit jag, jag kommer inte riktigt ihåg det jag kan uppfatta det så men nu när jag har tänkt på det så kan det vara blandat ihop det kanske var det jag som började eh, då är ju åklagarens position annorlunda för åklagaren mm. tänker sig okej okay, kommer jag vinna Alltså kommer åtalet mm. gå igenom. Nej, inte med den här berättelsen. Mm. Så det är en skillnad på om man lägger, att, liksom, att lägga ner åtalet eller att vid ett senare tillfälle eh, tänka efter och bara okej, okay, kanske var det inte exakt så. Det kan ha blivit lite fel när jag uttryckte mig. Jag var arg, etc. Nu har det lugnat ner sig och jag kan se lite mer nyktert på det. Och det kan ligga någonting i vad den andra personen säger också. Mm. Okej, okay, men så som biträde, då är du alltså advokat för offret. Exakt. Ja. Eller för den som åklagaren det tänker är brottsoffer. Sen är jag advokat för en person som, eh, som är misstänkt för brott också. Då kallas det försvarsadvokat. Ja. Okay. Och i den situationen så träffar jag ju många åklagare, poliser, domare. I vilken situation? Som målsägandebiträde? Både som målsägare och som advokat. Då frågar frågan mm. liksom vad har vi för relation, hur ser det ut? Och det kan jag säga, som advokat som jag var inne på så jobbar jag alltid för en person. Så det är egentligen det enda jag tänker på och bryr mig om. Alltså, jag beter mig på ett sätt i förhållande till åklagare och polis och domstol som gynnar mina klienter. Mm. Sen har jag också en advokatetik som, som jag alltid behöver följa, regler från advokatsamfundet. Men ytterst så tänk, försöker jag alltid tänka strategiskt, vad gynnar min klient, vad gynnar mina framtida klienter och därför landar det nästan alltid i att man ska vara trevlig. Det finns en, ett sätt att se på det som brukar vara att man är mjuk i ton men hård i sak. Alltså man står fast vid sin, sina åsikter, sina tolkningar och det man vill men man gör det på ett trevligt sätt. Wow, det där var jättebra. Mjuk faktiskt. i ton, hård ja, i sak. Jättebra sak. Men brukar de, Har det hänt att polisen bara så här “men vi vet att han gjorde det”? Typ. <laughs> ja, det Ja, jag får se Rättssalen, eller typ något sånt där. Händer det att man har så här psykologiska spel? Typ? Det är klart att det kan vara lite psykologiska spel. <laughs> Vad roligt, berätta om något sjukt. I Janus huvud, det är som en film att vara advokat. Vet, Säkert det händer, ja, bror. Hade jag varit där alltså, hade jag varit åklagare eller advokat, jag hade psykat folk. Men det är mycket som har hänt. Jag hade på, eller jag hade försökt i alla fall. Det, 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 det är som är, hela systemet egentligen är, är, är tänkt att balansera, det är att staten är skyldig att göra allting för att klarlägga ett händelseförlopp det framgår egentligen av de mänskliga rättigheterna Europakonventionen och sånt att det här är en skyldighet men det finns också en risk att personer blir felaktigt dömda de har inte gjort det som åklagaren tänker de kan ha gjort någonting annat kanske inte gjort någonting men de är felaktigt dömda mm. och i det här, en, hela vårbynätverket hela den här förhörssituationen för är ja. i den här förhörssituationen Yeah. Så, så Tidigare också från film så kan det vara väldigt mycket... Och särskilt i USA, där ser det lite annorlunda ut. Där försöker, I USA försöker de ju lura, och de får ju ljuga. Advokaterna? I, nej, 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 nej. Polisen. Hur, I, I USA, där är det olika stater som, kan ha, som har olika regler. i USA mm. Men vi, i, i många stater så får polisen ljuga. I vilket sammanhang? De kan säga så här... Ja, så här. Kolla. Vi har hittat ditt fingeravtryck mm. på mordvapnet. Och Jag säger bara att det kan vara i ditt intresse att berätta nu. Eh, kanske kan du få en deal med åklagaren om du come clean och, och berättar hur det är. Men det finns ingen fingeravtryck. Okay. Det finns inte ens ett mordvapen. Okay. Så de, de har bara de har 100% lurat den här personen. Men det här sker väl i Sverige också? Typ så här med dina kompisar har redan erkänt att du var där? Nej, polisen det. får inte ljuga. Men det händer ju. Om det, det om det händer så är det fel och liksom i strid med, med reglerna. Det där händer ju. Jag vet att polisen har gått fram till människor och typ så här: Misstänkta människor, bara men din grabbar redan erkänt, det är Ingen idé att du sitter och ljuger. Vi vet redan allt. Och de ja. psykar dem på det här sättet. Ja. Det är inga enkelt inte på plats. Kanske. Nej, under förhör, alltså i början Aha. när man griper någon så här, alltså, Du behöver inte sitta och ljuga. Din kompis har redan sagt allt som. Nej, men i alla fall så är det i strid med lag och regel. Och det måste man också förstå så här: Ett system ska ju också, och det kan vara ett problem. Men ett system ska ju kunna klara av och hantera att även de som vaktar över systemet bryter mot lagen och begår mm, brott. Mm. Polisen begår brott, åklagare begår brott, domare begår, begår brott, politiker begår brott, mm. advokater begår brott. Ja. Alla människor i hela landet begår brott, utslaget, så systemet ska klara av det någonstans mm. och därför är det väldigt viktigt förstås att de som är till exempel polis, åklagare, domare, advokater att utredningar och, och misstankar eh, att, att de ska begå brott på olika sätt måste tas på största allvar och liksom utredas för att säkerställa att de här lagarna liksom gäller alla för de vaktar ju över men det där är, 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 är ju all, egentligen allvarligt för att det är helt enkelt det är, strid med det är jättevanligt jag har hört jättemånga alltså, så här, det är tillvägagångssätt av ja. poliser. att säga Nej, men Poliser får inte ljuga. Okay. Och det, det, det är ytterst också en, en bra grej. En väldigt så bra grej. Bra. För att det finns en faktisk risk och det här är kanske svårt för folk att acceptera men för felaktiga domar till och med felaktiga erkännanden. Så vad händer om du har en 15-åring kanske till och med har eh, autism och den har ingen advokat där mm. den har inte sina föräldrar där blir plockad av polisen som är en auktoritet och de ställer sig över den och mm. säger vi har hittat ditt fingeravtryck på mordvapnet vi vet att du har gjort det, det är lika bra att du erkänner om du pratar med oss nu och berättar hur det gick till så kanske du får ett lägre straff du kanske kan få komma hem till din mamma Vå finns det för risk med det? Jo mm. det finns en risk att den här personen kommer erkänna fast han inte gjort det. Mm. Han har ingenting med det här att göra. Mm. Men han, han tror på polisen när de säger att de mm. har hittat hans fingeravtryck på mordvapnet. Han tror på polisen när de säger att han kommer bli dömd och få livstid och han tror på polisen att om han säger att han erkänner så kommer han få gå hem till sin mamma mm. i den situationen. Så då, då börjar det bygga upp ett liksom, falskt erkännande. Ja. Yeah. Speciellt om de målar upp det att de ljuger, så blir det tio gånger värre, typ så där. Ja, men exakt. Och det, det finns olika förhörstekniker. som jag ska återkoppla, en teknik som kallas Read-tekniken, som går ut på att folk, få folk att erkänna. Och att vara väldigt otrevlig. Och pressa dem väldigt hårt för att få dem att erkänna. Men den här tekniken har visat sig ge mycket flera felaktiga erkännanden och felaktiga domar så många oskyldiga dömda sitter på grund av att polisen använder den här retekniken så den tekniken i Sverige fasats ut på olika sätt man ska inte använda den tekniken i Sverige den vanligaste tekniken just nu i en försituation är att vara väldigt snäll mm. väldigt snäll och empatisk hej, ja, men vad bra att du kunde komma tack, ja, hur mår du, hur, ja. hur gick det fick du prata om det häktarna? fick du prata med din mamma Ja, ja, ja. Här, Supersnälla! Supersnälla. Hej, vad bra. Vill du ha någonting, Hur, hur mår du? och sånt där? Ja, vad bra, det blev förresten, Jag pratade med din mamma och hon, hon sa så här och så här. och så här men Det är nog bra mot tonåringar. Alltså, oavsett ja, som... men även om det är hon en vuxen person. Det är skumt. Eh, nej, men, om man sitter häktad. Mördar och... sin hustru i en lägenhet. Typ och sen... nej, men, väldigt, så. Väldigt, väldigt snäll, väldigt trevlig. Och så bygger de upp Den här liksom, förtroendet och mm. känslan av diskussion och det gör man innan en förhörssituation och sen börjar förhöret och, och då kan det helt plötsligt vara så att om du, de känner liksom att det här är min vän det här är någon som, som är kompis med och, och de har bestämt sig för att till exempel inte säga någonting så kan det bli jobbigt mm. för då känner de att de sviker sin vän som är snäll på olika sätt och är schysst Just det. det finns är, är någonting som är så starkt det är helt sjukt egentligen hur starkt det är men när tanken om social obekväm att vara socialt obekväm. Det är så många människor som är inte klarar av det. De får panik. Alltså 100 procent panik. Och det är socialt obekvämt att vara otrevlig mot någon som vill så här, som, som har ett snäll mot dig innan och sen inte berättar det. Och man kanske är så dum, De frågar sig ja, vart bor du och så vill inte du svara på den frågan. Mm. Men det här är liksom någon som du innan har pratat med. Det där är så jävla sant alltså. Om, om jag blir tagen i typ så här förhör eller nåt... Jag blev ju stoppad för rattfylleri. Ja. Och de förhörde mig och shit. Okay. Det var jättekul, det var trevligt. Sådär. Men vad heter det? Var Vad snälla? Tror jag. Fett snälla, men jag var också jättesnäll. Det var en polis, han var så här hård i början, men sen ja. vi började snacka, han var chill. Du vet. Och Sen när han släppte mig han var fett chill. Han var fan ta hand om Jag bara, wow, vad hände? Du blev en helt annan människa. Men vad heter det? jag tänkte bara på alla de här gängkriminella som säger inga kommentarer hela vägen. När jag satt där, jag bara fann det är svårt att bara säga inga kommentarer. Alltså. Det är obekvämt. Jättestobekvämt. För då framstår jag som värsta rövålet, alltså extremt och, och, rövhål. Och det är, väldigt <laughs> många personer, det är väldigt svårt. Alltså. Det är väldigt många personer som känner sig att ja, men jag vill göra den här personen som sitter framför mig glad. Ja. Men det är aldrig polisen som bestämmer. Alltså, polisen bestämmer inte om du ska bli dömd eller inte. Nej, såklart. Polisen skriver ner det här samtalet mm. till liksom jobbet mm. men, men det finns väldigt mycket och det är, polisen är förstås som förhörsledare väldigt skickliga mm. men den tekniken som, som används just nu som har mest framgång det är att vara väldigt, väldigt trevlig. Ja. Så att det man kan förvänta sig normalt inom polisförhör det är personer som är väldigt väldigt trevliga. Mm. Nej, men precis det här sociala obekvämheten. Och det är jag egentligen kunde... något som är bra för alla förstås. Ja, ja, men såklart. man måste bara vara beredd på det men det är bra för alla. Såklart. Men hur blir det om jag nu skulle bli gripen en, en mörk natt. Eh, tre på tre, klockan tre på morgonen, kvällen, whatever. Eh, och jag blir häktad. Och hur, hur tätt på får en advokat komma och träffa den häktade personen? Också en väldigt bra fråga. Det finns ju regler och sen så finns det liksom en, en, någonting som händer i praktiken. Mm. Och så finns det också ja, polisens prioriteringar över hur brådskande och viktigt någonting är. Om det här är extremt viktigt då, finns det liksom, då här sker det ju direkt, om det är något extremt viktigt. Mm. Men många gånger så kan det faktiskt dröja om du blir plockad så kan det dröja kanske en dag eller två dagar innan, innan du ens får en advokat. Men om du själv vet om att du har en advokat sen tidigare så, teoretiskt så kan du få kontakt med den advokaten innan den formellt blir förordnad. På olika sätt. Mm. Men, men det, normala är att, det normala är ju egentligen dagen efter. Mm. Dagen efter skickas det in, skickas till domstolen, skickas till advokaten. Kanske någon gång på eftermiddagen så, så har advokaten fått uppdraget att höra av sig. Just det. Eh, du, alltså hur är det att träffa någon som är häktad? Det, det är jätte, jättetufft. Det är super, super tufft. Det får man hålla bara i kort. I början så polisen griper polisen och tar den till en arrest. Och om det här sammanfattar för jag förenklat lite grann. Så polisen griper, och åklagaren tar ett beslut om anhållande alltså att personen ska vara kvar i arresten. Och det här får man göra bara en viss tid. Om åklagaren vill ha kvar personen ytterligare frihetsberövad så ska hon begära personen häktad. Då håller man en häktningsförhandling och sen är det tänkt att man ska tas till ett häkte. Och häktet, förhållandena på svenska häkten är väldigt svåra. Vi har fått kritik under lång flera år för hur det ser ut för de som är häktade, framförallt med restriktioner. Långa häktningstider, inga isoleringsbrytande åtgärder. Man blir liksom skadad, kanske ibland till och med permanent skadad av den isolering som en häktning innebär. Men just nu så är det en överbeläggning överallt att till och med personer som är häktade blir kvar på arresten. Jag tror att igår på Kronobergshäktet så var det 20 personer som häktade som sitter kvar på arresten. Men arrest kan alltså vara, nu pratar vi om ett tomt rum och en madrass. Bara? Bara. Tv? Nej. Skrivbord? Nej. Någonting? Fönster? Nej. Fönster som kanske går mot en liksom cementvägg. Shit, mannen. usch. Eh, och, och då ska du vara där och, du, och, och, och när de frågar advokat, hur länge behöver jag vara? Jag kan inte svara nu. Efter. Annars här, du kan du vara max så här lång tid. Sen tas du till ett häkte. Oh, men nu är det så så ja, Vi får se. Eh, en dag, tre veckor. Eh, vi jobbar på det här. Försöker kämpa för att du ska få en häktesplats. Men jag kan inte svara för det just nu. Hur brukar de ha? Jag vet inte om någon har prövat det här. Men att, att det, det, är ju alltså, det är helt omänskligt. Eh, vi är sociala varelser. Yeah. Men att vara va inaktiv. Det finns också så här experiment på personer som har själv isolerat sig. Mm. Utan att få någon typ av stimulans Usch, ingen aktivitet oh alls. Du har bara dig själv och dina egna tankar och då tog du kanske mitt ute. Det var, någonting hände. Du var på väg någonstans. Någonting hände i ditt liv. Plötsligt så och ingen plockades vet, du från det. Din mamma du har all... väldigt många ouppklarade saker yeah. för du har precis plockat. Jobbet, whatever, yeah. Och så är det massa, så tankarna rusar ju. Du kanske är misstänkt för allvarliga brott och hela ditt liv kan ändras på olika sätt men det finns ingenting som du kan egentligen, du får ingen konkret information om det här så du kan inte påbörja egentligen ens att tänka kring det för att på grund av test eller andra saker så, så har du inte hela bilden klar för det, du kommer inte få hela bilden klar för det på en ganska lång tid så att du, tankarna snurrar eh, men, och, men du har ingenting annat att sysselsätta dig med så målet är oftast att låta bli att tänka men hur gör man det när det inte finns någonting annat att sysselsätta dig med? Du kanske får en bok, den här boken är som liksom från 80-talet. Det, det, det är inte ens anpassade böcker efter de personer som finns där. Det, är inte så att det, finns, det finns några få böcker på arresten. Situationen på häktet, fortfarande mycket svår. Men otroligt dålig på, på arresten. Och det är också ganska märkligt för flest personer som är oskyldiga hamnar ju på en arrest. De tänker att när någon grips så är sannolikheten att du inte hade någonting med någonting att göra är ju högst mm. jämfört med en anstalt. Men de är värst på en arrest, de är lite bättre på ett häkte och de är ytterligare lite bättre på en anstalt. Jag tycker, egentligen så på en arrest var lite. det bästa, ja. du, du har precis plockats där behöver du liksom dina behov tillgodoses och massor med olika behov. Just det. men det kan ju vara så på grund av att tanken är att du inte ska vara där längre så blir de så här skitsamma, lägg och en madrass typ så, så jag har ja, två dagar. Jag kan, jag kan tänka mig ja. att det är det som är anledningen. Men just nu så, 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 så är vi i strid med alltså, Polis, åklagare, alla de som... Det är just nu i strid med reglerna. Mm. Det finns en bestämmelse i rättegångsbalken 24 kapitel 22 paragraf som säger att man omedelbart ska föras häktet men av någon anledning på grund av platsbrist så bara tillämpas inte den. Mm. Sjukt. Okej, okay, men vi nämnde ju i början av avsnittet nya lagar och eh, mm. till exempel visitationszoner vistelseförbud, preventiva tvångsmedel. Mm. Vad fan betyder allt det här egentligen? Ja, exakt. Börja med en. Jag kan ta helheten. Att vad det kommer betyda i praktiken, det var inne på lite grann, det vet vi inte. Utan hur den kommer tillämpas, det får man se. Men förbud är ju att en, de, polisen ska få rätt, åklagare och domstol ska få rätt att säga att en viss person inte får vistas inom ett visst område under en viss period. Och Det här kan sen förlängas. Och det kan, Man kan också lägga på en fotboja på det här. Så att de liksom, och du, har, du har inte begått något brott än, men det ska finnas en risk kan man säga. att du inom det här området ska kunna begå någon typ av brott som har att göra med någon typ av konflikt. Och det är ofta så här allmänna utrymmen, skolområde eller liknande. Det, det är vis förbud. Visstationszoner påminner om det också. att Det ska finnas en risk för olika saker. Det ska vara ett område och det ska vara en, en begränsad tid så sen kan förlängas men där polisen helt enkelt ska ha rätt att visitera och hur det kommer bli i praktiken det får vi se. Men visitera randoms, alltså bara du kom här, muddra, okej gå, eller vad, vad, vad är tanken? Ja, de ska då ha den rätten. Egentligen så ska ju eh, polisen följa i polislagen framförallt och där i vissa situationer så får man rätt, har man rätt att visitera någon för till exempel identifiering. Mm. Och, eh, det finns även sån bestämmelse i utlänningslagen på olika sätt som nu också utökats men då ska det vara liksom helt enkelt ja som är ett trafikstopp, liksom att det är stickprov kan det vara kan ja. Kan... ja och vi får se vad som kommer hända om den kommer börja gälla och hur den kommer tillämpas men det som är för mig ett grundläggande problem med just de här två lagarna men även andra lagar det är att det är alltid människor som gör bedömningar i slutändan och om du har en lag som, som inte ens en advokat naturligtvis kan säga vad den innebär och så har du en doms, domare som bestämmer det här är bästa sättet att undvika felaktiga domar eller felaktiga beslut den, den bästa uppfinningen hittills i, i, i mänsklighetens historia det är det kontradiktoriska systemet som det kallas det vill säga att det finns två parter. Du har en åklagare på ena sidan, du har en försvarsadvokat på andra sidan och de belyser samma sak men från olika håll. Så en advokat är skyldig enligt lag att verka för sakens rätta belysning, det vill säga från klientens synvinkel. Ta fram allting som talar till klientens förmån och granska allting som åklagaren påstår. Men från kan det verkligen stämma? Egentligen så ska de vara likvärdiga i styrka och ha lika mycket resurser och få lika mycket utrymme att jobba och granska och lika mycket informationsunderlag men belyser från olika håll och allting ska ske framför en oberoende och opartisk domare som fattar ett beslut. Är det bevisat eller inte bevisat sig, alltså hur lagen är? Och så ska det här gå överklagat i ytterligare en instans så att det finns ifall det finns en risk att den här domaren gjorde fel eller det blev fel bedömning så ska det finnas möjlighet till Överklaga det. Så det är, det är det mest rättssäkra sättet som vi har kommit på. Helt enkelt. Sen följs inte de här reglerna alltid mm. men det är grundtanken. Ska du sen liksom ta bort de här sakerna? För om, som du var inne på hur kommer det bli? När, när en enskild polis som gör en bedömning i stunden av om en lag är uppfylld eller inte, om, om rekvisit är uppfyllda om, om behovet finns, det är en enskild polis eller ordningsvakt som i stunden, där och då, ska göra en bedömning. Och då finns inte det här som vi är inne på, det kontradiktoriska, att det finns två parter. och och man kan liksom, å ena sidan och å andra sidan Det finns ingen som granskar, ingen, ingen som utanför kollar utan det är en enskild person som gör bedömningen. Och Det finns en risk för godtycke, vilket egentligen är det som är själva rättsstatens yttersta fiende. Det vill säga att lagen tillämpas olika. Det var samma mm. situation, men den tillämpas olika. Och att Det finns liksom en grundvärde om att alla människors lika värde och lagen är lika för alla. Mm. Men att i verkligheten så blir det inte så. Nej. Och du kan bli bedömd, inte för någonting som du gjort, utan för den du är. Och inte ens saker som du själv har påverkat. Hårfärg, hudfärg. Hårfärg, <laughs> hudfärg, andra saker. Socialt, vart du bor och såna saker. Ja, och det, det finns ett utrymme för godtycke, att fördomar, andra intressen kan komma in medvetet eller omedvetet och styra de här bedömningarna i enskilda fallet. Och det här är också någonting förstås som de personer som blir utsatta för det här känner till och känner den här känslan känslan av godtycke känslan av att det här har ingenting att göra med vad jag har gjort Nej, utan det här har någonting att göra med vem den här personen tror. upplever mig tror att jag är yeah. Så det här är hur jag ses hur jag betraktas som person mm. som, som människa mm. inte utifrån några andra faktorer och, om man drar ut det här, så var, jag var inne på det lite grann tidigare med liksom statens legitimitet om det här är något som jag blir utsatt för i grund och botten en diskriminering utifrån vem jag är och det är något som jag känner att staten som då har makt att göra alla de här sakerna de behandlar mig på ett annat sätt i strid med lagen än en annan person hur kommer jag tänka kring legitimiteten statens legitimitet i grund och botten ser det som en typ av samhällskontrakt så staten får då använda våld och tvång mot mig, folk jag känner, andra personer för att jag accepterar lagar och regler och jag accepterar att de gäller lika för alla och jag kan förstå var de kommer ifrån och då tycker jag att det är legitimt. Staten är inte min fiende. Mm. Men så kan det ju också se ut i andra länder och frågan är vad som kommer att hända i Sverige. Mm. Hur ser man på staten? Är det den goda staten eller den onda staten? Är det den en fiende? som inte vill mig väl, mina grannar, mina vänner väl eller en god stad som ytterst vill väl och därför kan jag acceptera lagar och regler som staten formar och det blir ju sen också då grund och grunden för olika typer av saker som korruption och sånt om man inte anser att staten är så försöker man hitta andra vägar runt om man inte förstår systemet och sånt Jag tycker jag att alla de här sakerna håller ihop hänger ihop men Problemet som jag har med de här lagarna är att det finns en risk när beslutsfattandet går från den här fina nivån, den kontradiktoriska principen om att man liksom belyser samma sak, den oberoende som tittar, till att en enskild person så finns det en risk att den här enskilda personen kommer att vara motiverad medvetet eller omedvetet av andra saker än vad lagen faktiskt säger. Just det, och det där ser vi mycket exempel av i USA att poliser beter sig på ett visst sätt som sen blir extremt ifrågasatt. I hela världen egentligen. Ja. Så det, är därför tycker jag, och det var vi inne på tidigare, en bra fråga om, om lagar. Alltså just tydlighet. Mm. Ju, mer, ju, ju större utrymme det finns för en enskild person att göra en bedömning mm. själv, alltså det är otydligt det kanske inte, och då går det inte heller att hålla någon till ansvar. Men det, men du stoppade mig på grund av hur jag ser ut. Ja. Nej, nej, nej. Jag trodde att det var det här och det här och jag här. Jag gjorde en bedömning mm. och det var egentligen andra saker. Men när det inte är tydligt om vad det är för rekvisitkrav som ska vara uppfyllda då är det svårt att hålla någonting till ansvar. Mm. För då kan den säga lite grann vad som helst. Mm. Ja, jag har blivit stoppad helt random, två gånger faktiskt i mitt ja. liv jag är ute i stan. Bara så här för var på väg hem. Mm. Var det hade... slumpvis? Alltså, jag vet inte. Jag vet inte hur jag ska tolka det. Nej. Men jag, där och då så kände jag det är bara för att jag ser ut som jag gör. Ja, absolut vissa som ser ut som mig kanske begår brott så de chansade ju. Eh, men det är fult när de chansar fel, eh, vilket jag tror ja. tyvärr. Och, och, hur, hur kändes det för dig för frågan? Alltså det var ingen kul, men jag var så här hon gör väl sitt jobb, vad fan ska jag göra? Men det var inte så att jag var glad, förstår du. Och jag började fråga så här eller jag undrade så här, var det här bara mig eller för att jag mm. såg ingen annan bli, random, bli stoppad. Men, men går det ens att reflektera? Men, för du nämner ju ändå, när var det här? Det här var när jag var mycket yngre, men det har hänt två gånger. Ena gången var 2019 senast. Mm. Och då satt jag också, jag skulle till Uppsala, jag slutade jobbet, mm. jag skulle ta pendeltåg till Uppsala. Men jag hade typ en timme över för jag skulle köra standup då i Uppsala och jag ville inte gå dit och bara sitta. Så jag satt och softade på i Kulturhuset faktiskt, efter jobbet. Sådär. Så kommer poliser och så här visar sin bricka du vet. Jag bara Vad fan, vill du ha mitt lägg? Hon bara ja, jag bara här, ta den. Mm. Eh, och sen bara okej, okay. jag bara men varför, var, varför? Hon bara nej men det sker mycket saker i det här området typ. Men för du, nämnde, du tar jag ändå upp det ja. i liksom situation och det har gått ganska många år nu, 2024. Uh, nej, men men ska du känna gången, att det har påverkat dig? Alltså första det gången påverkade det mig mer, för där uh. var jag verkligen... Jag var med min kompis, vi var på väg hem i pendeltågstationen uh. och sen kommer bara två poliser. Bara, “Hej, vi, vem är du?” typ så här Och så bara “kan jag få ditt lägg? Som om jag hade gjort något, förstår du? Uh. Och jag hade inte gjort ett skit! Uh. Och då blir jag så här, “men varför, vad fan uh. menar du?”. Alltså vad, vad är problemet? Ja, men det finns en studie som heter slumpvis utvald ja. som gjordes på uppdrag av Silver Rights Defenders. Men den är jättebra, jag rekommenderar alla att liksom, den finns tillgänglig på nätet bara skriva slumpvis utvald. Den handlar ju bland annat om att det kanske inte riktigt är slumpen men också det är intervjustudier om vad det, vad det gör med en människa att inte bli slumpvis utvald, men att känna att liksom, vad det gör. Det påverkar mm. människor otroligt mycket och jag tror att den förståelsen saknas egentligen hos de personer som gör de här stoppen alltså förståelsen för vad det faktiskt innebär ja. för den här personen mm. och det kommer till en stor kostnad att göra det här stoppet Exakt, det tror jag. och försöka bygga upp den här misstanken och betrakta den här personen. Egentligen så finns det en praktik hos polisen att utan kanske nödvändigtvis att man har stöd i lag man stannar en person för att prata och sen bygger man upp en misstanke så att man därefter i samtalet får misstanken om Just eget bruk till exempel yeah. som därefter gör att du kan kontrollera om den personen eh, har narkotika till mm. exempel, i kroppen eller gör en husransakan på olika sätt mm. men, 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 men att i första stunden så finns det ingen misstanke Nej. när man går upp konkret, mm. men man bygger upp den mm. det finns egentligen en metod där de försöker göra det här men vad jag tror är att om de går och letar efter människor som de ska bygga upp misstänka för Precis. och sen går och träffar dem, då ser de på dem som kriminella ja, i sina början. egna, redan från början och den här personen som blir stoppad förstår det. Att du ser på mig som kriminell redan från början. Ja. Fast just nu finns det ingen misstanke och sen så kommer de ingen vart och de släpper, men man lämnas liksom med den här känslan av uh -huh. att men det var därför jag gav henne mitt lägg innan hon ens sa något. För jag pallar inte prata med dem Jag vill ha mitt lägg? Ta den, varsågod. Ja. Jag, varför ska, och det var så här, jag behövde stå till svars. Vart har du varit? Vart ska du? Vart jobbar du? Du vet, såna här saker. Ja. Jag vill så här, bro man, jag, vad är det här? Du vet? Jag sitter och chillar. Jag, ja. vem, varför ska mm. jag behöva svara på de här frågorna? Jag har inte gjort ett skit. Ja. Nej, men det gör eh. mig ledsen att höra. Och, ja. och nej, men det är ju någonting verkligt som, som du har varit med om och som många personer blir, blir med om som faktiskt påverkar en på ganska grundläggande plan. Mm. Och, och det visar också vilket jag tycker är lite synd att vi har kommit bort från att titta på forskning men, men vad forskning visar då till exempel när rapporten är slumpvis utvald och det finns ju också en rapport som har släppts av bro, alltså Brottsförebyggande rådet de har gjort en egen rapport på typ samma tema tänkte, hur kan vi mäta det här? Vi har den rapport rapporten slumpvis utvald Känns av att folk faktiskt inte blir slumpmässigt utvalda hur kan vi mäta det? så de satt ner och funderade och så tänkte de så här okej okay, vi ska kolla på Allting som bara är dokumenterat. Inte inte det som liksom är dokumenterat. Vi tittar bara på dokumentationen, Bara dokumentationen. Så den här stoppet, den kontrollen som du pratade om, var det ens dokumenterat? Det vet man inte. inte. Men vi tittar bara på dokumenterade saker. Där personer formellt också blir uppsatta som misstänkta. Mm -hmm. Alltså inte bara där man pratar med dem utan de också blir uppsatta för misstänkta. Att man tar tag i dem liksom. man Eller man gör det här provet. Mm. Man tittar på deras ögon, man säger att de är röda. Man skickar iväg dem för att ta ett urinprov. Så sjukt. Och så tittar de sen och jämför det med alla som formellt blev uppsatta som misstänkta och sen vilka som i slutändan blev dömda. Mm. Och så kom man fram till att träffsäkerheten var skev. Riktigt skev. Och då tittade man på var de personer som eh, blev då utsatta för det här var deras föräldrar hade eh, på olika sätt kommit ifrån om de mm. var födda i Sverige mm. eller de var födda utomland äh, utomlands och i sådana fall vilket land. Mm. Eh, och då kunde man se att träffsäkerheten var extremt skev eh, för vissa personer. Vissa personer som hade föräldrar som kom från vissa delar av världen. Eh, det var, var extremt skev. Alltså det vill säga att polisen hade fel. Mm. Det, inget, det, det var ingen misstanke, om, alltså det var inget eh, narkotikabruk på den här personen. Mm. Mm. Så man var tvungen att lägga ner allt. Man stoppade, man stoppade, kroppsvisiterade, men det fanns ingen det här var inte narkotika. Och, sånt. Och, och, och den är chef Och jag tror att det framförallt var personer med föräldrar som kom från till exempel Etiopien och Eritrea. Mm -hmm. Som man, den delen faktiskt. Just Mena generellt eh, tror jag. Också, ja, också ja. absolut, men allra mest. att okay, säga. Men, men framförallt så handlar det om personer som eh, vars föräldrar inte var födda i Norden Nej, eh, och där var träffsäkerheten som sämst. Det vill säga att eh, polisen mm. har helt enkelt fel mest fel, det är mest fel ja, när det kommer till dem. Det kom till dem. Men nu och det här är de här, ju väldigt formellt studier. Med visitationszoner så ökar vi risken för de här felaktigheterna och risken för den här upplevelsen som är dålig. Hos ja, och den. Alltså, den där studien det var ju bara på fakta där det fanns dokumentation och man skickade iväg det så det är en tydlig indikation på att den här praktiken existerar och att man är inte slumpvis utvald Nej. inte när du slår ut det på ett större antal personer och då, polisen måste ju ta till sig resultatet av de här studierna och verkligen gå tillbaka och fundera på hur ska vi göra det här för att vi har den här lagen och om vi tittar på det, om vi gör de här stoppen så får du den här kostnaden för personen och ytterst för samhället mm. och det vi gör idag är skevt. Mm. Vi missar målet. Vi slösar resurser, vi skapar kostnader utan något resultat. Oh, wow. Hur ska vi Ändra det här. Och du pratade om statens legitimitet. Ju fler gånger jag blir slumpvis ut, ja. utvald och hela, och hela tiden motbevisar att jag, att jag är oskyldig, ja. att, att det framställs, så tappar ju staten lite legitimitet för mig. För jag är så här, mm. är de inkompetenta? Eller hur många gånger ska jag behöva vara med om det här och hur många gånger ska de behöva ha fel och ändå ska jag behöva gå igenom det? Vad fan är det här för stat? Vad är det för myndigheter vi har? Ja, och det är mycket om den här känslan av vi och dem. Precis. Alltså vad, ja. vilka, är, vilka är vi ja. och vilka är de? Ja. Då kan man få en känsla att okej, okay, vi är inte vi. Det finns ett vi, men, men det är inte vi. Nej. Utan jag i deras ögon är de. Yes. de. Och det betyder att jag är inte vi. Men då är, jag inte, exactly. är jag inte vi med staten, är jag inte vi med dig då, är jag inte vi med dig. Nej. Utan det finns ett vi och dem de. Och då, då kommer jag kanske, som i en självförsvarsmekanism, säga så här, men vet du vad? Det är vi yes. mot dem. Exakt. Men och det, vi är bättre, är vi är starkare. Så, är har vi, vi har värderingar som är bättre än dina värderingar. Ja. För vi har lojalitet, vi mm. har respekt mm. och, så och så vidare. Och så bygger man upp och sliter isär samhället Exakt. från ett vi till olika typer av vi och dem ehm. Och det där ser jag hända as we speak just nu, mer än någonsin. Jag har bott här sedan jag var fem år gammal och det här, jag vet inte om det bara är jag nu men jag upplever att det här vi och de grejen håller på att verkligen ta fäste. Ja men det, det, får, det får ju eh, det eldas ju på av yes. olika typer av utspel yes. och jag tycker det även lagar och regler på olika sätt som förs in högre straff och det är ju så många höjningar av straff som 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 är så otroligt svåra att förstå också även för en advokat det här kanske kommer att låta konstigt, men en av de som jag lagar och regler som jag minst minst sig för, det är att man ska ta bort den villkorligt medgivna friheten. Så just nu, så så är det så att om man blir dömd till ett straff, låt oss säga tre års fängelse, så kommer du ut efter två år. Så att effektivt så sitter du två år om du får ett treårigt fängelsestraff. Hör man det där så tänker folk att det är fel. Jag kan inte ha det ska inte så det inte vara. Men vad är skillnaden mellan tre år och två år? Det finns ingen tanke där. men De är bara emot att personer ska komma ut tidigare än vad det står i pappret. Mm. Okay? Men i alla fall, det finns en god tanke bakom den villkorligt medgivna friheten. Det vill säga, du kommer ut efter två tredjedelar om du har skött dig på anstalten. Mm. Om du, inte, om du har misskött dig, då kommer de ta av den här delen. Och när du kommer ut och har ett år kvar som ligger där så kommer du ut med en övervakning som också är jobbig. Du ska ha kontakt med eh, kriminalvården och frivården och du kan behöva sköta dig på massvis med olika sätt och då blir det som en utslussning. Mm. Alltså, det går inte från 100 procent fängelse och frihetsberövad och sen sparkas du bara ut och ska klara dig själv. Eh, men ska du ta bort, nu ska man alltså ta bort den här villkorligt medgivna friheten. Ja. Vad betyder det? Jo, alltså det betyder en straffhöjning för alla. alla. Tar man bort den villkorligt medgivna friheten så blir det straffhöjning med 50 Alltså man går från två år till tre år. Mm. Så alla som har dömts till straff ska alltså få 50 högre straff. Om man tar bort den villkorligt medgivna friheten. Mm. Vad är grejen med det? Man bara vaknar upp en dag och känner att folk straffas faktiskt inte tillräckligt hårt. Mm. Jag tycker alla ska få 50% högre straff från och med nästa år. Eh, och Vad är det man vill åstadkomma? Vad tänker man att det ska ge för effekt mm. egentligen? Så det kostar det samtidigt typ, så här, man säger 4 000 kronor per dygn eh, att ha en fängelseplats och så ska du dessutom ta bort den här utrustningen så mm. folk ska gå liksom från fängelse till 0 till 100 ja. eller, eller ska du ha kvar en utrustning efteråt men vad är det du har åstadkommit då? Jag förstår inte. Mm. Men det är så typiskt mm. förslag som, som inte har någon som helst basis i forskningen som inte på något sätt egentligen kan motiveras eller förklaras där det finns väldigt vettiga tankar bakom och sen så ska det snabbt bara tas bort egentligen på bara en känsla varför ska folk komma ut efter två tredjedelar? Mm. Ja, jag hade en fråga faktiskt innan innan vi går vidare till de andra lagarna. Det var, för jag tror det är också kul för att titta och höra hur hur är det med för jag hörde ju ja, Alice ja, jag vart ju stoppad ja, och sådär från ingenstans. Hur är det med att prata med polisen i sådana situationer? Behöver man alltid prata med polisen? Alltså, om, du, om du blir stoppad utan att... Om de säger, vart har du varit någon och vart ska du? Liksom. Mm. Eller om du kör på vägen och du, du, du har följt lagen, du, du kör i rätt hastighet, du är 100% säker, alltså, det är 40-väg, du kör körde 30, liksom. du, du är 100% procent och det är inga konstigheter. Um, I sådana situationer där du blir stoppad utan någon riktig anledning, behöver du prata med dem? Behöver man öppna munnen? För jag, har, jag har sett klipp på sociala medier. där det är bland annat i, i, I England har jag sett och USA har jag också sett. Där folk är helt tysta. och Polisen bara ger upp och de bara lämnar. Liksom. De bara stirrar typ, typ, Ja, exakt. De hotar de, de ja, typ lite. Ja, om du inte är en cop radio du är misstänkt för något sådär. Men det blir aldrig någonting. Jag har sett många sådana klipp. Är det samma sak i Sverige? Kan man vara helt tyst när polisen pratar med Ja är väl den enkla frågan, är svaret. Mm. Men om, och du berättade ju själv hur det gick till mm. för dig. Många gånger så är det ju så, många gånger så finns det inget tvång. Mm. Och Om en polis ställer dig en fråga, det kan väldigt jobbigt att få den här frågan, kan jag få se din legitimation? Frågar du mig eller mm. kräver du mig? Alltså är det tvång eller frivilligt? Och det vet man inte i den situationen, och du vet ju inte. Men mycket möjligt att det faktiskt är frivilligt. Att en person stannar dig och frågar dig saker och ting utan stöd i lag på det sättet att det är en tvångsåtgärd. De kan inte med tvång tvinga dig att legitimera dig. Som misstänkt har du ju alltid rätt att vara tyst och varje samtal med polisen är förhör. Det finns liksom inga situationer som inte är ett polisförhör. Så du har ju alltid en rätt egentligen att vara tyst. I vissa situationer så kan du ju behöva legitimera dig. Och med det hotet att om du inte gör det så kan de visitera dig för att göra den legitimationen. Så om man själv inte vill prata med polisen av någon anledning till exempel att man vill gå till jobbet och inte har utrymme för att ha en diskussion så kan man ju börja om man vill och fråga, fråga just är det här en fråga, alltså är det här frivilligt eller är det tvång? Är jag frihetsberövad eller är jag fri? Mm. Är, är, deras, wow. är deras svar är värdigt om de säger okej okay, men om du om du ser så då varför ser du så? Det är konstigt varför varför är du så eh, liksom eh, varför är du liksom så, om så de säger, eller varför är du så liksom? Nej om de säger du är fri men vi vill ändå se ditt läge. Ja. Ja, och Då väljer ju du själv. Och Jag kan inte säga till dig vad du ska välja. Sen kan det switcha över till tvång helt plötsligt. Uh, nej, men då väljer ju du själv. Och då är det ditt fria val som en fri person att röra dig fritt och välja själv vilka du pratar med och vilka konversationer du har och vad du delar med dig av. Och du kanske känner att du verkligen vill dela med dig av det här. Du kanske respekterar den här polisen, den här polisens arbete och du tycker att det är viktigt att, att alla personer, inklusive dig själv lägger ner den tiden på att svara på de frågorna. Och, och Det är en frivillighet, och, och då gör du det frivilligt. Men det kan väl vara en idé att fråga? Mm. Mm. Är jag fri eller frihetsberövad? Är det här tvång eller är det här frivilligt? Fett bra fråga. Mm. Tänk om man frågar polisen det där, de skulle bli oroliga. Bara, Vem fan är det här? Sen <laughs> <det>, <laughs> så, så kan du förstås fortsätta prata och ställa frågor. Men problemet är att... De svarar ju aldrig på frågor. Om du säger att de kanske inte svarar på den frågan nej. till att börja med. Då kan du ju fråga igen. Och så, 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 så De svarar inte om du frågar. Och så, så, då, då är det ju det som är kompensationen. Men, men kan inte om de säger vara... såhär, nej, du måste stanna kvar. Okej, okay, så betyder det att jag är fridsberövad. Du måste stanna här, jag, eller säga, jag vill prata med dig. Men okej, okay, men är jag Måste Är det tvång att jag är Om de säger ja, okej, okay, på vilken laga grund? Har du, du rätt att veta det? Eller? Du har ju rätt att fråga. Ja. Du får ju fråga. Då kan de säga skit. Vilken laga grund? Har inte alltså, du så, ett skit med att göra så bara vänd dig om. <laughs> och då är frågan, hade de rätt att göra så eller inte? Just det. Det vet ju inte du, Nej. för du vet ju inte varför. Nej. Och det kan ju inte jag säga till dig, för jag vet inte varför heller. Och ingen kan säga, det är ju i sådana fall någonting som man får pröva efteråt. Men fan vad jobbigt, det känns som att det är en risksituation. Det är ju en risk, kanske, och folk känner sig att och det är en risk att okej, okay, jag vill ju gå till jobbet, yeah. <laughs> det var hela poängen med det här. Yeah. Yeah. Men vilken väg ska jag gå, när kommer jag snabbast till jobbet? Genom att svara på frågor eller inte svara på frågor, genom att ställa den här frågan eller inte. Så det är, ju, det är ju den typen av bedömning. Mm. Och Kommer jag helt enkelt bli misstänkt nu? Tycker de att det är misstänksamt agerat? Kommer de på att jag har gjort olika typer av brott? Kan jag få olika typer av problem? Det var det jag ville komma åt. Är det misstänksamt agerat om man inte svarar på frågor? Det finns ju en risk att polisen kommer säga det. Men det, inte, det de kommer tycka det eller inte, det vet ju inte jag. Och det är där problemet är när det är bedömningar. Ja. Just okay, vad är, är, säger, de alltid? säger de bara det? Är det något de säger? Du ser ut som en efterlyst person. Är det här någonting som de har sagt eller ser man ut som en eftertidsperson? Det är ju svårt att, att, att veta där och då och det finns ju också lagar och regler som till exempel om våldsamt motstånd som gör att du får egentligen inte på olika sätt använda dig av fysisk kraftutveckling för att sätta dig upp mot en, en myndighetsutövande som till exempel om de skulle säga att Nej, men, du, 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 du är du? du får inte gå. Du, du ska svara på mina frågor eller du ska stanna kvar här och jag ska visitera dig nu om du känner att de har inte lagat grund men de säger att de har det ja, jag, ska, jag, jag har rätten att stoppa dig och jag har rätten att visitera dig och så gör de det och om du då med fysiskt sätter dig emot det så finns det en risk att du blir dömd för våldsamt motstånd till och med att enkelt hålla en stolpe Alltså att vrida med kroppen eller mm. något sånt kan vara ett våldsamt motstånd enligt lagen. Och som den ser ut just nu, det här är också en typ av mål som jag vill ta upp till högsta domstolen som jag tycker behöver tas upp till högsta domstolen. För att, högsta domstolen har inte prövat det här. Men det finns eh, etablerad rättspraxis från hovrätter och underrätter, tingsrätter, som säger att även om polisen hade fel så fick du inte liksom, fysiskt vägra. Du fick inte kringa med kroppen eller liksom du får inte slita dig och säga släpp mig mm. liksom eller något sånt. Gör du det, bara släpp mig. Så du har ingen våld på någon person, så att du bara släpp mig. Eh, och du, de tar tag i din arm och du sliter dig. Det är ett våldsamt motstånd. Så prövar man det efteråt och så kommer man fram till att ja, men polisen fick faktiskt inte göra det här. Mm. Men då kan du ändå bli dömd för våldsamt motstånd. Mm. Det är sjukt. Men Det är som att då inför polisen som, som är som tillhör staten så du äger inte din kropp i den situationen. Typ. Det här är ju så att polisen har fått massvis med laga grunder att stoppa dig mm. och att visitera dig. Och det finns ju olika lagar och regler som reglerar det här. Och det finns ju, vi var inne på det med nya lagar också på olika sätt att de kan göra inre utlänningskontroller vilket är så alltså att om, om man får, polisen får stanna och visitera en person som är utlänning för att utreda den persons tillstånd att vara i Sverige. Mm. Men, vem är en utlänning? Jag. Vem, vem är det? Enligt liksom, vem är det lagen och enligt det? polisen. Ja. Vem är en utlänning, polisen? Vem är, alltså En polisen, en person som inte är svensk medborgare helt enkelt. Ja. Men vem är inte en svensk medborgare? Det är utseendebaserat. Väl? Och hur, hur, om personen inte identifierar sig, det säger sig självt, alltså, de vill identifiera någon, de får använda tvång eh, i vissa situationer, men hur vet de att det är uppfyllt om de inte, det blir ett moment 22, om de inte har legitimerat igen? Mm. Och du säger ju att ja, men jag är medborgare, vad är problemet? Till exempel. Får de då eller får de inte göra det? Bara som ett exempel, då blir ju deras bedömning, som styr och de kan inte bli dömda för brott om de ser att jag trodde att lagen liksom var uppfylld. Jag gjorde en bedömning på grund av det här så därför är det inte ett tjänstefel eller i varje fall är inga tjänstefel som sen inte bibras. Mm. Men då finns det här problemet och jag menar att Högsta domstolen borde faktiskt ta upp ett sånt här mål om våldsamt motstånd för att frågan är som det tolkas nu så är det bara mot uppenbart oriktiga åtgärder som man på teoretisk plan kan bli frikänd. Kanske sett en del klipp på, så på sociala medier om människor som har blivit stoppade i, i kollektivtrafiken mm. fast de faktiskt har eh, så att säga, betalat. Eh, de har rätt att vara där och sånt men så har det blivit en situation eh, ändå. Mm. De, har gjort, liksom, de har hållit i sig någonstans. Eller och liknande och så blir de dömda för våldsamma åtal och Just det. Och, ja. och de pratar svenska och allt möjligt ja. men, men, men där finns det ett problem och jag ska säga vi var inne på det tema temat tidigare om lagar och regler vad som ska vara ett straff vad som inte ska, ska vara ett straff och då kan man fråga sig när vi, vi är ju människor allihopa och det finns ju vissa saker som, som vi har gemensamt en av de sakerna är ju att vi vill vara fria det är naturligt. Så därför har man till exempel, som det ser ut nu än så länge, inte kriminaliserat att fly. Så att fly från en anstalt är inte ett brott i sig. Mm -hmm. För då tänker man, okej, okay, det här varje människa som någon gång får ett fängelsestraff om tillfället ges kommer kanske fly. Eller tänka sig på att fly. För det är det inneboende i människan att bli mm. fri. Och då vill jag liksom, någonstans tycker man ska ställa sig frågan att om en person kommer och tar tag i dig och du känner själv att det här är inte rätt, det finns ingen lag eller regel jag har inte gjort någonting, jag är på väg till jobbet jag jag har inte gjort någonting, jag får ingen förklaring, jag får ingen förståelse just nu begås ett brott mot mig och de tar tag i dig är det då mänskligt att ta bort en arm, i alla fall reflexmässigt innan man liksom förstår den situationen? Frågan är om det inte är mänskligt. Ändå. Det, det, är det, ju. det finns ju andra mänskliga aspekter som, som till exempel att man gör saker mot sin egen kropp. Som kanske också är mänskligt. Ska man vara fri att göra vad man vill mot sig själv? Mm. Eller ska det vara straffbart att göra saker mot sig själv? Då har vi ju brott som till exempel eget bruk av narkotika där det, där det du gör mot dig själv är straffbart. Men det är väl inte olagligt att försöka ta självmord? Det får vi se hur det blir. Men Alltså försök till självmord, det skulle jag säga <laughs> nej. Men eh, ibland så kan försökt till självmord innefatta andra typer av brott. Eh, som, och är det Så, att man, eh, eh, så fort man nämner självmord ska man ändå säga att det finns liksom hjälp att få. Eh, självmordslinjer, det är bara att googla på nätet, Det finns mycket hjälp Sånt, att få. Eh, men det kan ibland vara också så att personer som mår så dåligt att de är beredda att skada sig själv faktiskt också skadar andra personer i processen. Eh, inte, behöver inte bara vara känslomässigt men också faktiska brott eh, mm. tragiskt där de egentligen är det syftet att skada sig själv men man skadar andra människor samtidigt mm, jag också eh, jag men, men jag tycker någonstans att man kan fundera på hur rimligt är det att vi får, får nya brott hela tiden och straffen höjs när är det dags att sänka ett straff och eller ta bort ett brott mm. och då tycker jag att man kan fundera på vilka brott ska som finns idag ska faktiskt inte vara brott. Ska vi ta bort? Mm. Vilka straff är egentligen för höga och ska sänkas? Sant. Jag håller helt med dig. Vissa straff behöver ju uppenbarligen höjas. Det är de här ungdomarna som har mördat och får fyra års fängelse och kommer ut efter tre. Det förstår jag att folk tycker så Men det här är fan tre års fängelse för han har dödat min son. Typ. Det är hemskt. Alltså om man är på sidan. Så jag förstår där att man kan önska att höja straffet. Men sen som du nämner så finns det andra straff som kanske är lite för hårda. Och jag tänker på de här speciellt mildare typen av straff, som här, ringa narkotika. Att du, du behöver kanske inte nu är det ju sex månader, vilket är sjukt. Men även att få en prick på det påverkar ju. Det är ganska hårt straff när du ska söka jobb. När, liksom när du ska, ja, hur du ses på av resterande samhället Det gör ju saker svårare. Och Har jag svårare att få jobb då kanske det blir enklare för mig att välja en annan väg som gör... Som gör, som gör mig ännu värre i samhället. Liksom, att Jag väljer att bli ännu mer kriminell. Typen och sånt. Så att den typen av brott som är milda tycker jag kanske redan är för hårda. och vi ska göra dem ännu mildare. Men Sen finns det andra allvarliga brott som kanske straffet är väldigt mildt på idag, eh, som man redan har höjt just nu, som jag tycker är bra. personligen. Men jag håller helt med dig, att det är bra att fundera på vilka straff behöver vi göra mildare. och Finns det en sån process? Alltså, Nej, det, jag har inte det. sett några politiska förslag på, på att ta bort brott och, och Nej, sänka allt ska straff. Bli hård, allt ska bli hårdare, uh. det är bara det som säljer nu. Bland men, politiker. men då kan vi väl se vad som kommer hända? Ja, och, det blir mer auktoritärt. Det, då ser vi ju, vi drar ut det då lite grann, fem år, tio år, tjugo yeah. år. Vad händer då? Vad har vi för straff då? Sant. Om allt ska bli hårdare och, och, och vi ska ha mer och, mer och mer brott och varenda lösning på ett samhällsproblem är ett straff. Mm. Hur, hur blir det? Nej, jag ser ingen positiv utveckling i samhället. Jag tror det kommer bli värre. Alltså. Jag tror vi kommer ha hårdare segregation, vi kommer ha poliser som trakasserar eh, och jag ser tendenser på det redan nu. Poliser bär ju automatvapen nu för tiden. Alltså, det blir bara hårdare och jag tror det blir värre. Och att sätta hårt, hårt mot hårt tror jag inte blir bra heller. Så min personliga liksom, förväntning är inte positiv tyvärr. Det tror jag inte. Men sen, gud vet bäst. Det, det det är lätt att bli deprimerad när man tänker på att det kommer förslag och sånt som mm. man tror faktiskt kommer göra saken värre mm. men samtidigt så finns det så otroligt mycket positiva krafter där ute som jobbar för ett vi precis olika men jag sätt. tror den positiva kraften trendar inte just nu det tycker jag är ibland är lite svårt att veta för samtidigt som det till exempel skedde sker pågående nu attacker i Gaza. Mm. Bra, jag tänkte att vi skulle komma Och in på det ämnet. De attackerna har på olika sätt legitimerats av de personer som, som sitter på den politiska makten i många länder på ett ganska förvånande sätt. Så kan man samtidigt se att ute bland människor så är liksom solidariteten och eh, frustrationen och viljan att på olika sätt försöka förhindra de här attackerna eh, stora och, liksom vä och, och växer. Mm. Men man, det försöker finns liksom, göra de, alltså man försöker kriminalisera de här rösterna? Det finns ju olika typer av förslag också som begränsar yttrandefriheten, i Sverige. det ju. Ja. Men, och i praktiken vad de innebär det vet jag inte. Nej. Men där är också till exempel förslag eh, och nya lagar som man inte vet hur det kommer tillämpas Så pratar ju om lag om terroristbrott där det kriminaliseras att medverka i en terroristorganisation Alltså medverka på olika sätt hjälpa till vad är det, det. Ja. Alltså inte att man behöver vara formell medlem utan att man på något sätt hjälper och vad är det här att på något sätt hjälpa Sprida information, och då, då när, och hur, hur förhåller det sig till liksom ett, en, en, en diskussion och en debatt och det som jag var inne på tidigare, det här skillnaden mellan om du, om du tittar på den här nivån att du är en domstol men ytterst längst ner så är det alltså poliser kanske till och med en ordningsvakt eller någon annan som gör en bedömning vad är det här och då har vi sett i andra länder i Europa så, så har liksom poliser knackat dörr hos personer som har en Palestinaflagga i fönstret. Mm -hmm, ja. I en grund, bland annat. Yeah. Palestinaflaggor förbjuds. Det är sjukt. För Tyskland har ju förbjudit det i demonstrationer. Och grejer. Och, och, och vissa slagord och ramser om frihet ja. förbjuds. Det är sjukt! Det och, är och, och då är det ju så där... För att det kanske är det så att det är ytterst det finns liksom en möjlig tolkning att den här tolkningen att i slutändan så är det som du säger om frihet någonting annat. Om du har en flagga om Palestina så är det egentligen en flagga om något annat. Mm. Och, och Då görs en bedömning av, av den här lagen ytterst men det finns inga, inga, inga domar. Så det finns egentligen inga regler då för de som kommer på nästa nivå, åklagare mm. och poliser. Och I sådana fall är det ju politikerna som avgör. Där, liksom vad domaren politiken ska stiftar ju lagen, ja. men det är domstolen som sen mejslar ut vad den konkret ska betyda i det enskilda fallet, men det tar oftast jättelång tid. Det kan ta flera år, och de tittar ju bara på ett fall i taget tills, tills att du får vägledande, avgörande och att en lag och en regel blir helt tydlig vad man egentligen menar. så kan det, ta många, många år. Men och jag... det kan dessutom, som vi var inne på med sabotage, plötsligt ändras. Ja, precis. Men om jag typ skulle uttrycka support för det palestinska motståndet och liksom kampen till deras frihet. Kan, hur ska en domare anse att det här nu hjälper du? Alltså, eftersom att du tycker och har uttryckt stöd så här genom att posta en social mediebild, eh, Hur ska politiken kunna, eller domaren kunna avgöra om jag nu faktiskt stödjer den här organisationen eller inte? Och hur ska den domaren kunna besluta om... det här är en, Deras frihetskamp är en terroristorganisation. typ, Fastän det är jätteuppenbart De vill ha sin frihet. De vill ha sin, alltså förstår du vad jag menar här? Att det, beror ju lite på... det kommer ju bli formellt när det kommer till just terrorismbrott. Då är, det ju, är det klassat, är det en gång sagt det här är en terroristorganisation. Då, då kommer ju en domstol säga att det här är en ter terroristorganisation. Sen kan ju du försöka föra bevisning om att det inte är det. Men det kommer ju vara väldigt svårt om den är klassad som en terroristorganisation. Vem är det som gör den klassningen? Där finns, man sätts upp på olika listor i en, en helt egen diskussion, förstås. Mm. Men det finns olika listor om vilka organisationer som är terroristklassade. För att det där för mig skulle vara otroligt svårt att känna EU ansluter sig EU Man är ju anslutt till en lista. Det kan olika processer när man kan liksom lägga till eller ta bort. Det. Eh, för sätt. det är otroligt svårt för mig nu. Och typ, vi ser det som händer i Yemen, till exempel. I alla fall för min del, då, när jag ser det. Jag blir så här: Men vet du, jag förstår deras frustration och deras motstånd. Jag ser inget konstigt med det här. Jag ser inte att det är en terroristisk handling, utan jag ser det som tvärtom. De skyddar sig och de står upp emot vad terrorism är. Så ser Jag, på saker. Men jag skulle vilja ta det tillbaka en nivå ja. och gå till just den här frågan om tydlighet mm. och otydlighet och vad det kan få för konsekvens. För att om, om du har en lag som inskränker din yttrandefrihet eller som inskränker din, ditt handlande och ditt deltagande i en samhällsdebatt i viktiga frågor om den lagen är otydlig mm. och det är så viktigt för dig att följa lagen. Du vill verkligen följa lagen. Mm. Du vill vara en laglydig medborgare. Du vill inte bli dömd för brott. Mm. Du skulle inte ens klara av det. Alltså, bara misstanken om brott skulle göra dig cancellad på typ allt möjligt. Mm. säger vi. Mm. Så du, Det är jätteviktigt för dig att du blir inte dömd men du blir inte ens misstänkt för något brott. Och så har du en otydlig lag. Vad betyder det? Mm. Jo, det betyder att du behöver ha en marginal. En stor marginal och att människor därför helt enkelt låter bli att yttra sig även när det är så att de faktiskt själva känner att ja, men det här måste väl ändå vara lagligt. Mm. Eh, men jag vet ju inte vad den personen tycker och tänker. Och jag vet ju inte. Så man har jättemycket liksom, marginal. Vi var inne på den här frågan om sabotage, att man kan just nu bli åtalad för sabotage om man är på en väg och det bedöms vara en allvarlig störning av den allmänna samfärdseln, att det stör trafiken om du är på en väg. Och då är frågan, vilka vägar? När då? Mm. Och frågan om du, ska du gå i den här demonstrationen eller inte? Eh, kan du bli misstänkt för brott? Och då kanske du känner att nej, men jag vill ha en marginal, jag vågar inte gå på någon demonstration för alla demonstrationer är på vägar. Jag kan inte säga vilken är det som kan bli sabotage, vilken är inte sabotage? Så jag vågar inte. Mm. Och till exempel Ja, du känner att Musikhjälpen har tagit tydlig ställning i en allvarlig fråga om brott mot mänskligheten. och Jag vill markera min solidaritet med en utsatt befolkning genom att visa en flagga. Mm. Men om jag visar den här flaggan, kan jag då bli stopp? kan jag bli gripen? Mm. Kan jag bli avlägsen? Kan jag bli misstänkt för att det egentligen betyder någonting annat? Jag vet inte, det kanske är bäst att jag låter bli. Mm. Och då har vi något som kallas för en killing mm. Och En killing effekt är liksom ett etablerat juridiskt begrepp under Europakonventionen. Att om det är en killing så påverkar det hela samhället och hela demokratin ytterst när människor inte vågar prata och inte Precis. vågar uttala vad de tänker och samhällsdebatten och diskussionen dör. Mm. Den nedkyls och krymper. Och där finns risken med otydliga lagar och lagar som kan få nya tolkningar, fast de är gamla. Som advokat tycker jag att det är väldigt viktigt att lagen är tydlig. Om vi nu ska ha en strafflag där människor kan bli misstänkta, dömda få straff, hamna i brottsregistret, så ska den lagen vara tydlig. Och För mig är det egentligen oacceptabelt att man inte kan säga i förväg om ett deltagande i samhällsdebatt eller ett yttrande eller ett politiskt ställningstagande eller ett deltagande i demonstration är ett brott, eller inte? Mm. Precis. Jo, Jag har inte hört uttrycket om killing effekt men det makes sense. folk blir ju rädda och väljer att vara tysta. Och Det är ingen bra utveckling i samhället. för det, det visar ju att samhället är mer totalitärt då. Att om de med rädsla får sina invånare att tystas ner och inte våga uttrycka sina åsikter. Och så där. Ja, och det här sker ju, det finns ju en bra bok förstås, 1984 yes. som jag rekommenderar alla att läsa. Yes. Nu har det ju gått väldigt många år sedan 1984 men den är fortfarande aktuell. Tack. Och tittar du på andra länder och det är ju många som har erfarenhet från andra länder så kan man ju också verkligen se hur, hur en typ av självcensur verkligen aktivt existerar. Exist. Där man vet saker, man tänker saker, man tycker saker, men man säger Ingenting om det. Nej. Man antyder inte ens. Och det där accepterar jag inte. Jag, accepterar inte det. Alltså jag, kan, jag kan säga här och nu jag är gå och in i fängelse för att jag har sagt nåt som någon annan tycker att jag inte borde säga. Och då är det inte förtal såklart, för det är elakt. Jag låter bli. Men speciellt vad det kommer till kamp om frihet och sådana saker. Ja. Och orättvisor och sådär. Alltså om jag ska behöva hålla käften om ett folks förtryck när jag ser det hända framför mig. Nu, Nej. Nej, men det som du säger just nu... tar ju på kärnan om Det som du säger just nu på kärnan om det här med legitimitet. Och vad det innebär, att du själv känner att jag kan inte acceptera den här lagen. Om, om lagen skulle tolkas på det här sättet och skulle innebära det här då kan inte jag acceptera det. Då går det från en legitim lag till en illegitim lag. och Jag är beredd att bryta mot lagen. Och om, du har olika, om du har personer i ett land och de är tillräckligt många som känner att jag är beredd att bryta mot lagen för jag respekterar den är inte legitim Just det. då har du ett problem yeah. om det i stor skala är så att människor i ett land inte respekterar lagen för de, de underkänner den de tycker att den är illegitim då kan inte längre ett land styras av lagar sant. och då går det från att bli liksom en demokrati till en failed state sant, tyranni och, är det... ja, och korruption yes. okej okay, då behöver, jag behöver, för Det behöver fortfarande bli någon typ av styre och stabilitet. Precis. Men Då söker du från staten till, till andra samhället, typer samhället av uppstår, exakt, Att Man håller sig till sin egna del av samhället och man kanske börjar handla endast där istället för att bidra till det stora. Ja. Och saker. Nej, men det, och jag ser att vi börjar gå åt det hållet. Att det är fler illegitima saker som börjar pratas om. Nu har det ju kommit de här nya lagarna Vi får se hur tillämpningen blir. Blir det så att Behandlingen av vanliga medborgare blir så att de börjar känna att det här är inte okej. Okay. Ju mer de känner så, desto närmare kommer vi till den här illegitima staten. Är det, vad man ska säga. Ja, men, det, det är, är som... ett stort problem, speciellt när vi ska välja våra politiker som pratar om de här hårdare straff, visitationszoner, bla, bla, bla. bla, bla. Vad blir konsekvenserna av det här? Och vilka, blir utsatta, och vilka blir offer för det här? Men för mig så, som advokat så kan jag också säga, Hur blir en lag till? Mm. Här har vi ett problem och det är ingenting som faktiskt kommer fram riktigt. Men det är en viktig sak hur en lag blir till. Hur går det från en tanke, en idé till att faktiskt sen bli en lag som gäller? Mm. Och det finns ett etablerat system för det. Det vill säga att politiker diskuterar, de kommer fram till ett förslag och sen skickar de här förslagen till olika instanser människorättsorganisationer, till exempel advokatsamfundet och andra och alla de här organisationerna och så får, får, får tid på sig att läsa igenom den och få fundera på vad kan den innebära på olika sätt alltså vad kan det bli för konsekvenser och så skriver de det som kallas ett remissyttrande och ytterst så finns det några från högsta domstolen som kallas för lagrådet och de går också igenom lagen och säger om det här lagen liksom funkar med grundlagen eller konventionen och yttrandefriheten och så men det som har hänt nu sedan många år tillbaka är att man har gått förbi lagrådet. Så även när lagrådet säger att men den här lagen funkar inte så kör man över lagrådet och stiftar den ändå. Och tidigare kunde ett lagförslag diskuteras väldigt länge men nu går allting så snabbt. Och man säger att nej, men just nu är det så här, jätteviktigt att allting händer direkt så att vi struntar i här, vi tar det ner. Så att de olika instanserna, de hinner inte ens läsa igenom det noggrant. Och de, de, det som de skriver och säger diskuteras inte och debatteras inte så man liksom stöter och blöter inte lagförslagen egentligen utan helt plötsligt bara händer det mm. och det är väldigt många saker som bara har hänt mm. plötsligt så när vi röstar så röstar vi var fjärde år och då är frågan vad röstar vi på och problemet är när vi inte ens vet vad vi röstar på mm. för vi vet inte vad det är som händer för allting går så snabbt yeah. vi vet inte att okay, det finns ett förslag yeah. om en lag och den, eh, de här säger så de säger ja vi köper den lagen och de här säger nej vi kör inte på den lagen så röstar jag där så händer det och röstar jag där så händer det mm. Men frågan, vad är det vi röstar på vi röstar var fjärde år och allting går så snabbt mm. att det helt plötsligt bara kommer en massa lagar Precis. och vi har inte ens diskuterat dem så nej. jag kan inte ta ställning till om jag är för eller emot och exact. vad det betyder exact. utan allting bara händer perfekt exempel Men, är ju nu, alltså, Ingen pratade om NATO. Att vi kommer eventuellt behöva gå ut i krig om vi röstar på det här blocket. Det här blocket säger nej, vi behöver inte gå ut i krig för vi tänker si och så. Utan nu röstade vi och nu inser vi, oh shit, det, det här har ingen pratat om. Mm. Så det är ett perfekt exempel på det du nämner. Jag har frågat jag Ali dock. För mm. Vi har ju pratat förut med en, med, med, med en kille som jobbar med, med, hos polisen och håller i förhör och sånt. Och han vi pratar mycket om kriminalitet och så vidare. Då sa ju du att ibland så behövs det att någon lägger ner foten mm. och att saker sker direkt. Mm. Att man säger att det här, det här funkar inte, bam låt oss ändra på det direkt. Vad ser du i sådana fall? I, i sådana fall? För att du, har ju gjort, du har ju hållit med ibland när man har sagt att ibland behöver man bara göra saker mm. på en gång. Men vilka, Vad pratade vi om då? Alltså när vi pratade, vi pratade om på, de... straff till exempel. Speciellt vad gäller gängvåldet och gängkriminaliteten. Ja. Nej, jag personligen, då vad jag tycker, ja. det är att om vi ser att de här unga gängen börjar utnyttja lagen och skicka så här: ah, men han, är, mm. han, är, han, är, han är 16, han kommer undan med det. Då behöver vi göra någonting för mm. att stoppa den här: ah, men brösta en fyra och bli en hundra gubbe och sådana här begrepp. Någonting måste vi göra där och då. Så att inte fler väljer att ta det här steget. Men sen vad vi behöver göra. Det behöver vi diskutera. Hur kan vi lösa det här? Var ska vi sätta dem? Ska vi se vilket fängelse ska vi ta dem till. Ska vi ta dem till så här ungdomshem? Vad fan innebär det? Alla de här sakerna behöver vi veta vad vi gör. Men definitivt, att ibland tycker jag att lagen behöver ske snabbare, och att det kan ta för lång tid för vissa saker att ändras på, som är viktiga. Och ibland kan det ta onödigt lång tid för vissa saker. Men sen det är klart att det är, det är svårt för mm. ett samhälle, för då måste vi ha ett samhälle som verkligen är starkt sammansatt, som funkar ihop, som människor är enade människor har ett stort och starkt förtroende för ledarna. Men idag så är det absolut inte sådär. Så att det blir ju svårt när människor inte har förtroende för de som sätter reglerna. Och, och om jag inte har förtroende för de som sätter reglerna som nu snabbt ska fatta beslut, det där kan bli riktigt fel. Jag tror att Om man stiftar en lag snabbt så kommer det till en kostnad men man, man märker inte den kostnaden direkt. Det är en sån här kostnad som kommer sen. Precis som om du blir stoppad mm. så, så kommer det en kostnad. Mm. En kostnad är ingenting som man betalar direkt man betalar det sen. För att systemet som helhet riskerar liksom att tappa i, i legitimitet och vi riskerar att tappa själva överblicken. Men du var inne på det här med tidigare med, med 16-åringar som begår brott. Mm. Innan, innan det blev en stor, aktuell samhällsfråga. Fanns det någon lag som precis hade börjat gälla, eller egentligen togs bort? Först var det ju 21, tror jag, gränsen var på. eller något sånt. Så det var ju äldre i början. Sen sänkte man det till... Jag vet inte vad det var, jag kan inte exakt. Precis, man tog bort det som kallades för ungdomsrabatten, Just det. från 18 till 20. Mm. Och sen kom det. Vad hade hänt om vi hade stannat upp och funderat lite grann mer innan vi tog bort den lagen? Mm. Hur menar du då? Alltså, folk utnyttjade ju den här ungdomsrabatten till väldigt negativa eh, anledningar och resultat. Det som, det som i varje fall hände, och som väldigt många varnade för... Ja, att det var yngre. Som... Och framförallt då advokater och Advokatsamfundet. Att om du tar bort den här, om du bara gör det så där, så finns det en stor risk att det kommer att sjunka i åldrarna mm. och personer som är 16 år kommer att utnyttjas. Och det hände ju och 14-åringar och allt möjligt. Men hur gör man där då? För att någonstans måste vi hitta någon lösning. Vi kan inte bara låta det pågå. Ja, ah, men skitsamma, ge honom fyra år. Det, kanske, det här kanske blir som så att när lagen ändrades nu i början så... Eh, för många- Om vi tar ett annat exempel, många säger så här om vi skulle frigöra alkoholförsäljningen så kommer alkoholismen stiga för att det är så ja ah, gud vad kul. Men sen tror jag i längden det kommer lägga sig och det här kan vara en liknande effekt att när man tog bort den här gränsen från 18 till 16, eller vad är- det så steg det att yngre började begå brott. Men sen kanske det här också lägger sig i samband med att de här som utnyttjade de här unga sitter inlåsta inte kommer åt de unga med tiden. och så, där. så att Under en längre tid, som du också nämnde, så vi vet ju inte riktigt vad vi får när vi ändrar på lagar förrän det har gått en liten tid och vi får se resultatet av det. Ibland kan det vara negativt, men ibland kanske positivt. Men i, i grund och botten så hade vi så är det ett väl genomtänkt system. som fanns. Mm. Nu har man på olika sätt gått in i det här systemet. Brottsbalken och rättegångsbalken. Men vi måste börja prata om andra lösningar till samhällsproblem än brott och straff. Absolut, men jag tycker du har helt rätt. Men brott och straff bör vara en del av samtalet. Det kan inte bara vara det som man pratar om som vi gör idag. Men brott och straff behöver vara en del men också förebyggande åtgärder. Så jag håller helt med dig i det du säger att vi måste ta upp andra lösningar än bara brott och straff. Det håller jag helt med om. Och i det här så behöver vi börja lyssna på de som har välgrundade åsikter. De som ägnar sitt liv att studera just frågan om till exempel brott, kriminologer som ägnar hela sina liv åt att studera det här och forska kring det, titta på andra länder, titta på i Sverige och analysera det. och när kriminologer sen analyserar en situation och kommer fram till någonting så behöver vi börja lyssna lite grann på dem. Mm. Vi behöver överhuvudtaget lyssna på andra personer som har välgrundade åsikter och de här förslagen som har genomförts har ju i stora delar genomförts i strid med vad forskningen säger. Mm. Ja, för man tappar ju förtroendet för forskningen sägs det nu. De här då, eh, populisterna som man kallar dem. De är så vad är det här för vänstervriden forskning? Och du vet, såna här saker. Det finns en annan sak som jag vill ta upp på just det här temat. Och det, det är tanken om bättre ut. Det finns till och med det i hos kriminalvården. Bättre ut. Mm. Alltså, tanken och poängen är att du ska få ett straff och sen när du har haft ditt straff så ska du komma bättre ut. Alltså, du ska, det ska vara en minskad risk för återfall i brottslighet. Och där har Sverige varit jättedåliga, för många återfaller i brott efter att de har kommit ut. Det kanske har varit dåligt, men om titta tittar internationellt så har det inte varit dåligt, utan tvärtom på olika sätt bra mm -hmm. och ett föregångsland i många delar. Men i grund och botten så är fängelse, enligt kriminologer, en väldigt dålig påföljd. Så om du straffar folk med straffet fängelse så finns det en risk, en klar risk som just nu bara har ökat, skulle jag vilja säga för att det är så mycket brister inom kriminalvården att det kommer skapa mer brott. Så om man tittar på ett samhällsperspektiv och du inrättar ett system som skapar mer brott så är det inte är ett bra system. Och det måste man också våga erkänna att okay, det här är inget bra system. Och då måste man börja tänka på vad kan det finnas för alternativa system? Vilka system och lagar och regler gör så att det blir mindre brott? Mm. Är inte det poängen ytterst? Jo, självklart. Och där behöver vi titta på forskningen och då finns det till exempel någonting som, jag, som man behöver fundera på andra påföljder som husarrest, alltså fotboja, övervakning. Det finns en påföljd som heter ungdomsövervakning som i allmänhet har fungerat ganska bra. Mm. Men man behöver fundera på då om det och det är också så att ju, ju hårdare straff och ju jobbigare det är, desto större risk att det blir återfall. Så den här... Men det, där, det där är också jag tror det är en hårfin linje. Att Om det är för löst så blir det återfall. Om det är för hårt så blir det också återfall. För att man kanske blir, som De har ett begrepp, begrepp i USA, institutionalized. Typ, att man, man vill inte vara ute, ens. man, man vill tillbaka. Uh. Då, begår, då begår man ett brott. för att åka tillbaka in i fängelse. Så det där är också här, Man måste hitta gränsen. Vart är balansen? Vart är det bästa möjliga outcome? Um, men jag tror också framförallt man måste tänka på det här långsiktiga yes. om man stiftar en lag så här, nu ska vi höja straffen med 50% för alla då förstår man väl också att när det här straffet är klart så kommer de ut och då måste vi tänka på det också mm. vad händer då när vi har höjt straffen enormt det är fullt överallt vi ska gå enligt kriminalvårdens egna statistik så kommer vi gå från ungefär 5 000 eh, frihetsberövade per år som det var normalt tidigare till 27 000. Damn. Och vi kommer bli det land, näst Turkiet, som har flest frihetsberövade per capita. Varför då? Vad var, var är avsikten med det? <laughs> ja, det är ju alla de här förslagen som, som, led, som har lett till det. Och det är ju kriminalvården själva som säger så att okej, okay, alla de här förslagen, det här är det innebär. Eh, och så vi kommer alltså vara det land som har flest eh, frihetsberövade per capita. Och allting kommer ske så här. Ja, men då bara och vad det... händer då? Vi har inte ens plats för dem. så De är dubbelbelagda och trippelbelagda. Det som står i lagen, och principen om att bättre ut och du ska få behandling. och det ena och det andra, Ingenting av det tillämpas Nej. i praktiken. Och så spolar du fram fem år. Ja. Och så kommer de ut. De kommer vara mer skadade. Alltså. Här som man behöver fundera. och det är därför saker och ting egentligen, På straffrättens område behöver få ta tid. Mm. Vi behöver analysera vad som händer nu och vad som händer sen. Mm. Ja. Har du koll på eh, ekonomisk såhär, juridik? Uh, juridik, alltså, eh, juridik inom ekonomi... Alltså ekonomisk brottslighet. Jag, jag jobbar ju bara med, med brottmål. Okay. Så Då kan jag ha koll på det i den mån att det finns liksom ekonomisk brottslighet också. Ekobrott, okay. penningtvättsbrott nej tvättsbrott, ah, okay. bokföringsbrott och så vidare. Mm, nej, okay. För nej, I sådana fall så det kanske det inte är så relevant i det här samtalet. Men jag tänkte fråga om C CBDC, vilket är det nya projektet som EU har lanserat, vilket är att digitalisera valutan i Europa. Jag vet inte. Men det kanske inte alltså, i det här samtalet. Men jag tänkte att det skulle vara brottsligt med det. Eller nej, det är inte brottsligt. På alltså, hur, hur kommer, alltså, är inskränkning av, på friheten. Jag, jag tänkte ifall det är något som verkligen var någonting som var aktuellt på riktigt. Eller det, är det, hur, det tror jag. Hur, hur det kommer påverka oss. Alltså men det så tror jag det är för, jag. Bankerna pratar ju om att de vill införa digital krona och så här. Mm, mm. Så, mm. Men vad det skulle innebära, hur, hur, hur hade liksom lagen det. sett ut kring det? För de ville kontrollera eller på inte EU -nivå, kontrollera. Eller? På EU-nivå? På EU-nivå, men jag, antar ja. att, jag, jag tror att kronan kommer hoppa på den. Ja, jag tror det, EU, det händer väldigt mycket på I, i EU. Ja. Och eh, typiskt sett så brukar faktiskt Sverige respektera de lagar och regler som EU stiftar. I varje mm. fall nu. Mm. Det finns ju vissa länder kan man säga som Polen, Ungern. Som du säger, att, nej, men i EU, trots att vi är med så är det illegitimt och vi väljer själva vilka lagar och regler som vi följer. Mm. Men i Sverige mång, mångt och mycket är hittills respekterat allting som EU gör och då finns det en hel del regler faktiskt i EU som som skyddar minimirättigheter för de som är frihetsberövade eller misstänkta och sånt som som är aktuella. Men det finns också andra förslag som på temat yttrandefrihet och inskränkningar av det och sådana saker och det, bland annat är chattkontroll som mm. du nämnde. Och där, Det är ju en EU-fråga där man diskuterar om man ska införa. Och chat control... Det som människor behöver förstå om just det förslaget det är att det är automatiserad filtrering och övervakning av all digital kommunikation. What? Automatiserad? Så det är så här vissa ord som den reagerar på? Typ. Om, om, om du har varit försiktig med att skriva vissa ord hittills så kommer det alltså all, alla foton, alla sms, alla år du skickar om de tänker att det här kanske har någonting med någon typ av brott att göra så kommer de skicka det till de rättsvårdande myndigheterna automatiskt. Det är alltså de går igenom allting och så skickar de automatiskt till polisen. Så om du skickar en bild på skoj så kommer de kanske filtrera det, fånga upp det, skicka till polisen och så får de fråga vad menar du med det här? Oh my god bro mm. och vilka plattformar gäller Jag det här? Jag vet inte vad ni diskuterar alla? på discord men <laughs> de kommer gå igenom alla applikationer, yeah. allting Kommer. Nej, alltså vår Discord, alltså vem som helst kan joina. Det är inte, inte såhär såra community, underground. Nej, men jag menar att man kan ibland ha vi brukar länka typ. vår Discord i vår beskrivning. Om, om, man, om man diskuterar saker och ting i ett forum eller i ett sammanhang där mm. man känner att det här är min vän mm. och vi förstår vad vi menar. Då är man oftast typiskt sett mycket mer fri. Mm. Så om du säger någonting, till exempel, ja, jag ska bomba den där. Ja. så förstår man exakt vad du menar och man förstår att du till 100% inte kommer att bomba just det där. Det, ja, just det. Mm. Men det vi... finns ju sjuka exempel av en komiker uh. när han berättar typ så här att han var med någon tjej och sen så så hade de förspel och sen så typ han säger det var inte menar som skratta till dem och no stop that stop that så här, skrattade och sen så var whatever de kanske hade sex eller inte och sen anmälde honom för våldtäkt och sen så står det i så här han bara, och sen ser de i rättssalen vad vi har sagt på ett papper de ser inte hur hon skrattar är så här vi retades och sen står det så här please stop that no de säger ingenting om så här. Haha, att det låter ju mycket värre uh. när man inte är ja, så Men du tar ser, det tas det ur kontext, ett sammanhang så när kan man inte få fatta ni... skärgången gången här kan det få en helt annan betydelse exakt det är, är en absolut. automatiserad filtrering av allt mm. och då okej, okay, jag begår inget brott nej, men du kanske någon gång vill prata med en advokat finns det ingen undantag där om du skickar till en advokat? nej, datorer, de vet inte om du skickar till en advokat eller inte läkare, nej du kan inte ha någon diskussion då som inte riskerar att komma till de rättsvårdande myndigheterna i något automatiserat protokoll mm. och det håller på att hända och det diskuteras nu och kan bli förslag. Men Principen av tystnadsplikt bara försvinner. Får du bara acceptera att om det råkar vara så att det och då kan man ju fråga sig inte, du, sociala medier hur bra filtret egentligen är mm. hur, hur smarta är de här automatiserade mm. algoritmerna för att lösa ansiktsigenkänning, whatever, hur bra är det? Finns det risk att dina privata konversationer som hamnar om något helt annat kommer allmänheten till del på något sätt? Det är helt sjukt! Men det är ju syfte av att ja. bekämpa gängvåld gäng och gäng Men, men vilken, vilken, vilken lag har inte ett gott syfte? Och den har ju ett jättegott syfte och det är ju att skydda folk från brott och kanske de, de allra mest sårbara i samhället, barn på. Faktiskt. Mm. Alltså, jag, på. Tror inte, jag tror inte det bara är gängvåld och gängkriminalitet. Alltså, jag tror som sagt min framtidsutsikt eh, och förväntning är väldigt mörk. Alltså. Jag tror inte det bara handlar om gängvåld och gängkriminalitet. Jag tror det också handlar om att det är någonstans så, jag vet inte vem eller vad som vill och som jobbar emot att stater ska bli mer auktoritära i, i väst. Alltså kanske, jag vet inte hur det är i Kina, men vi brukar ofta ta Kina som exempel. Att du har noll yttrandefrihet där du är kontrollerad och övervakad överallt. Du har social credit score. Exakt, det där är exakt. Att det är så här, du vet vad social credit score är? Uh, uh. Att det kommer införas här och att anledningen till att man gör dessa hårda regler mm. är för att man vill inte att fria individer ska prata emot det här. Och man vill ha full kontroll på dem för att kunna kartlägga dem, trakassera dem på olika sätt och fängsla dem kanske och så vidare. Mm. Oh, Nej, men jag tycker inte för... att man... Jag... Ja just, just det. På, på, på tal om det jag, jag kommer att tänka på vet, så här, kameror, övervakningskameror och, yeah. och chattkontroll, du vet, inskränkning på, på privacy. Vad va, va är det här snacket om att man ska börja använda SLs eh, kamera? Ansikten, ja, det är ju förslag typ att kommunen helt enkelt ska ha tillgång till de här kamerorna. För att känna igen. Är det, det är på riktigt alltså. Det är, det är Men det går det ju snabbt från förslag till beslut. Det kommer bli av alltså. Alla de här hårdare förslagen kommer bli av. Men jag tycker inte att man behöver bli konspiratorist utan man behöver inte bli konspiratorisk mm. för att, vad, det, det, det finns ett talesätt som att vägen till helvete är fylld av goda intentioner sant att, om du har, har massvis med människor med goda intentioner men de här besluten man har inte tänkt igenom om jag går den här vägen vart slutar den mm. utan du tittar bara helt enkelt på din fot titta på dina egna fötter och, och nästa steg. Du lyfter inte blicken. okej, okay, Precis. Och det är det jag ser hända när många av de här politikerna vi har hela tiden pratar om vi behöver hårdare, vi behöver strängare, vi behöver mera befogenheter. Och Folk hejar på. ja bra, Nu tar vi tag i kriminaliteten. Men de ser ju inte hur mycket det inskränker på deras barns rättigheter i framtiden och hur mycket det begränsar deras yttrandefrihet på många sätt och vis. Och de kanske tror att det här går inte ut över mig, det går ut över blattarna där borta. Det här splittrar ju samhället och skapar en helt ny utmaning och en större fara på många andra sätt. Så det behöver inte alltid vara bättre att bara säga hårdare, mer, starkare och sådana här saker. Och det kanske inte ska gå så snabbt hela tiden. Nej. Men som advokat, som jag var inne på tidigare, så är det viktigt många gånger att saker och ting får ta tid och att man diskuterar förslag länge och noggrant mm. och vi var inne på det tidigare med att man röstar en gång var fjärde år mm. och då finns det en lag eller lagar i Sverige som kallas grundlagar mm. och de grundlagarna kan man inte ändra det går väl alltså, det går inte att ändra dem under en mandatperiod mm -hmm. utan du behöver rösta om dem två gånger mm -hmm. först under en mandatperiod och sen ska du rösta igen under nästa mandatperiod mm. och det tänkt att vara ett skydd mot att saker och ting går för snabbt. Just det. Att befolkningen får möjlighet att säga till om saken. Okej, okay? mm. Den här sittande regeringen har stiftat den här lagen som inskränker eller tar bort och ändrar vår grundlag. Mm. Håller jag med om den, då röstar jag på dem. Håller jag, tycker jag inte om det, då röstar jag mot, för de andra. Mm. Men röstar jag för dem ändras grundlagen. Så grundlagen, den är inte evig, den kan ändras. Mm. Men det, det krävs ett val däremellan. Och frågan är om inte erfarenheten från de här senaste åren är att vi behöver mer rättigheter som har ett starkare och tydligare skydd i grundlag. Så att det inte kan gå för snabbt. Ja. Att det inte går att ändra det direkt utan att befolkningen får en möjlighet att säga till om det. Mm. Självklart, jag håller med. Men jag tycker att vissa regler och lagar behöver ändå kunna vara lite flexibla och ändras på lite snabbare och anpassa sig efter samhällets utveckling. Att man kanske ändrar på någonting nu för att det har skett saker och ting, men sen kanske att fem år senare när det har lugnat sig igen så återgår man. Och jag vet att generellt så brukar man aldrig lätta på lagar, det brukar aldrig ske. Men jag tror inte det hade varit en bra idé? Att vissa saker i alla fall... Jag har faktiskt svårt att se i praktiken vad det skulle vara för, för någonting som är så brådskande att vi inte har utrymme att analysera och tänka långsiktigt på, på vad den här lagen kommer innebära. Jag har svårt att se det, faktiskt. Mm. Och det, i det här klimatet, det, här, det debattklimatet som vi har också, så det är det väldigt svårt att ens bilda sig en uppfattning. Men Hur ser det ut med brott i Sverige? Är det mer eller mindre? Vi har ju hört att det är mindre, men att det är fler våldsbrott, alltså våldsbrott, vapenvåldsbrott. Som sker. Det finns lite olika forskningsresultat som är intressanta. En av dem handlar ju om otrygghet. Har ni sett den? Nej. Sen, en undersökning om hur otrygg man är och vart man är. Och Det visar sig att otryggheten i Sverige har ökat. Folk är mer otrygga idag än tidigare. Men! bara om de skulle vara i ett annat område än där de själva bor. För tryggheten i det område där de själva bor där upplever sig folk mer trygga. Så de är jättetrygga där de själva bor men otrygga när de tänker på ett annat område. Men, men de har ju ingen kunskap om det här andra området. Nej. Och det är Så det hur också kan en... de känna sig otrygga när Nej, de det. tänker på det här andra området? Jo, det är ju för den de får sin information om det andra området från media och den debatt som förs här. Men informationen om det egna området, det får de genom egna erfarenheter och upplevelser. Exakt. Så hur ser det ut i Sverige? Mm. Alltså, det är ju ibland det som man faktiskt inte vet. Nej. Utan här behövs det kanske också lite mer vetenskap och vi behöver kanske lyfta vetenskap, forskning och positiva exempel eh, i betydligt större utsträckning och verkligen liksom tänka efter hur, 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 hur ser jag själv mm. Är jag trygg där jag bor? Jag vet inte hur det är för er om ni känner er i det område där ni bor. Kan det vara att man ser vad som händer i andra, andra områden och känner okej okay, nu visst är jag trygg nu men det här är på väg till mig också. Ja eller så har man eller så bildar man en uppfattning om vad det är, ser det ut på andra sidan bron. Mm. Det var ju diskussioner om att man skulle kapa av en bro för att de inte vill att folk skulle kunna gå ja, där emellan. vi ursvik man har en uppfattning om hur det ser ut på andra sidan bron Från media Men man har själv aldrig varit där Skulle man vara där skulle man kanske känna sig trygg För att man är där och har egna erfarenheter mm. Men, det Men vad, också... är, vad är objektivt? Men det var någon youtuber som var i Husby Och skulle filma, har du sett han? youtuber snubben. nej han, han blev rånad Ja, ah, Sampe, det var ju Sampe. Var det? Jag tror ah, det att var. det var Sampe ah. Biffig kille Ja jag trodde det var samtidigt Han blev rånad Men det där tror jag inte handlar om att Vem som helst som är i hus blir rånad Utan det handlar om att De ser den här snubben komma Och de ser att han är privilegierad Och kommer att spela smart Här jag bor Du vet Och här har vi det svårt Sen ska du komma och ba... Du vet sådär Sen vill man säga, Vet du vad Fuck you Ge mig din mobil Stick härifrån Alltså typ så Det handlar inte om att att vem som helst som går dit kommer bli rånad, ingen bryr sig när du är där. Till exempel det här skedde i Husby. Men om du är en specifik kille som försöker ha ett specifikt budskap då blir det som att man vill bara jävlas med dig. Och det här var ett sätt att jävlas med den människan på. Förstår du vad jag menar? Att det blir personligt. Och då kanske man har någon sorts... Att det blir en helt annorlunda process än om en random människa hade varit där. Ja, jag kan inte uttala mig liksom om enskilda fall. Men har ett, ett enskilt fall så finns det oftast enskild förklaring. Mm, exakt. Det är mer när man sen slår ut det. Ja, över massvis med fall, massa situationer. Men det är det här som händer, mm. att man slår inte ut saker och ting längre. Man tar de här enskilda fallen och säger så här är det. Kolla, det här hände i Husby. Kolla hur de är, de, de är si och så. Ja, Förutom de kolla... som faktiskt är i Husby. Vad sa som du? vet hur det är. Ja, exakt. Och de upplever sig. Exakt, Eller alla som jag. åker förbi Husby och kanske inte blir rånade som inte bor där heller. Hur upplever de sig? Mm. Nej, men vi behöver lite mer nyktigt se på situationer och jag vill inte förringa problem som finns i samhället. Det finns stora problem i samhället, men vi behöver också kunna titta på det och Okej, vilka problem finns? Och vilka problem är på riktigt och vilka problem är inte på riktigt? Och vi behöver tänka mindre på att lösa samhällsproblem med brott och straff och komma med andra lösningar. Samtidigt som allt har hänt så har vi också under 20, 20 års tid tagit bort skyddsnät, fritidsgårdar, sociala insatser. Alltså det har varit så många årtionden av samma politik av, av, av nedskärningar eh, på just meningsfulla fritidsaktiviteter och sådana saker som, som vi knappt mm, kan diskuterar man... idag att införa. För att, alla personer säger att okay, vi behöver ha det här problemet idag. Vad hjälper det om jag gör det här idag? Mm. Det här är ju någonting som, som får effekt först senare. Men de säger att det, det säljs narkotika på de här fritidsgårdarna. Det är bara värre. Liksom. Ja, jag tänkte säga att... Så är kan... vad de mot, eller mm. högerpersonerna säger mm. som pratar emot det. Kan man argumentera att det som har gjorts de senaste 10-15-20 åren har lett till där vi är idag och därför att de har fritidsgårdarna Många säger att fritidsgårdarna och de här projekten har inte funkat. Därav har vi hamnat där vi är idag. Och nu, i och att, Jag förklarar bara argumentet. Och I och med att vi befinner oss i den här situationen idag och det andra har inte funkat, så måste vi ta en annan väg som vi inte har testat förut, och det är hårdare straff. Det är oftast ett, ett argument som, som folk brukar, brukar ta upp. Mm. Men jag tror inte att... Alltså, ibland är det som att folk vill att man ska... Låtsas vara dum i huvudet. Det är klart, vi behöver liksom inte låtsas att det är dåligt med fritidsgårdar. Mm. Mm. Vi behöver inte låtsas att om man gör en fritidsgård så ökar det brottsligheten. Alltså, det vet vi ju om att det gör det inte. Det blir ju nästan bara löjligt att säga det. Eller om man tänker tankar, även om man hör att någon säger det. Mm. om det finns något enskilt exempel någonstans vid något tillfälle där brott på olika sätt har begåtts men som företeelse att det finns utbildade eh, finansierade eh, vuxna eh, bra personer som, som vägleder och hjälper till och skapar meningsfull eh, fritid och aktiviteter det är ju jättebra mm. det behövs ju överallt det behövs mer mycket 100%, mer eh, och det är, det är typ nästan det är synd att vi på något sätt ens ska för att förneka att det, det mest basala är sant. Det vet vi ju om att det är sant. Sen klart att det kan finnas problem eh, på enskilda ställen och i enskilda situationer och med enskilda personer och alla de sakerna måste man ju förbättra. Men att det behövs meningsfull aktivitet. Vad är en fritidsgård? Det är ju ett ställe där man kan skapa och träffa, träffas som är utanför det egna hemmet. Många gånger till för personer som kanske har det tufft hemma. Mm. Om de är hemma så är det så de har de svårt att vara sig själva, de har svårt att vara där, det finns ingen bra ställe, de behöver ett annat ställe att vara mm. på. Det behövs fritidsgårdar, det behövs ungdomsföreningar, eh, idrottsföreningar, ja. andra typer av projekt, att, att vara kreativ med kultur Precis. och det behövs mängder, mängder, mängder och vi, vi, vi ligger långt, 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 långt efter. Och varje gång så är det så att, ja men det här har effekt senare, inte nu. Ja, men då är det väl dags att börja. För vi kommer ju vara här om fem år också. Vi måste börja tänka fem år framåt. Ja, 100%. Det måste vi börja göra nu. Jag håller med. Alltså, så här är det. Jag, jag tror att många av de besluten och aktionerna som, som har tagits nu på senare tid och debattklimatet som vi har haft det är mycket av ja, hur löser vi situationen nu och vad gör vi med, med de som är busiga just nu. Men man är ju man är nästan alltså, njukat allt annat. Liksom, och bara sagt vet du vad Allt annat som gjorde innan funkade inte alls. och Därför måste vi göra helt nya saker. Problemet är att när, när de lägger in högre straffar och så, Du löser ju bara tillfälliga problem. Ja. Men du, du förebygger inte. och det, Jag tror att det där är också mycket... Alltså det, det snackas inte tillräckligt om att förebygga. Det de snackas mycket om i, ja. att förhindra och, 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 och förebygga det som händer just nu. Förebygga de som redan är kriminella, de som redan är aktivt i, i gängen och, och skjutningarna. Det, det här är redan folk som är redan är inne. Förstår du? Du, du kommer inte rädda en, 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 ett barn, en 13-14-åring som är på väg att skjuta Skjuta någon. Du kommer inte rädda honom en timme innan. Du kommer inte rädda honom en, en, en månad innan. Liksom. Du, du måste rädda honom när han är åtta år och går i, går i skolan. Liksom. Och jag tror att många av de här projekten. Och mitt argument var inte för att säga att ah, jag är emot Nej. Det, sånt. det. Det var bara för, för att ta upp en annan sida av... Alltså man måste debatten. ge de här ungdomarna andra mm. attraktiva val. Mm än att välja kriminalitet, förstår mm. du? Genom föreningslivet, fritidsgården, mm. så som du nämner, att man engagerar dem på många andra positiva plan än att man ger upp dem helt och hållet och sen så har de inget bättre för sig. De hittar mm. andra grabbar som också är hopplösa. De är kicksugna, de söker kickar, mm. de kanske gör något dumt. Och sen har man tagit första steget, sen är bollen i rullning. Och för någon kan det gå riktigt långt och för någon annan kanske hoppar av tidigare. Och så där. Men vi måste ge dem andra... Akt attraktiva val att välja än att välja att bli kriminella. Och det gör man just genom det som du nämner fritidsgårda, föreningsliv, positiva förebilder från områdena som de kommer ifrån. Men tyvärr så ser jag inte som du också säger Pablo, man pratar inte om de här förebyggande och de här andra attraktiva valen att erbjuda. Mm. Utan vad jag har för upplevelse nu, det är att man börjar se på människorna i de här områdena som djur. Och vi vet att politiker bakom stängda dörrar uttryckligen har sagt att de här människorna är djur. Alltså, man pratar så. Alltså Människosynen har blivit skev. Och det är därför Jag säger att jag, jag ser en väldigt mörk framtid, eh, tyvärr. Och Jag hoppas jag har fel. Men värderingsmässigt, hur människor ser på varandra hur våra ledande politiker pratar om vissa andra folkgrupper och människor är väldigt mörk, och det sker en normalisering av den här negativa utvecklingen. En normaliseringen av den här negativa retoriken gentemot vissa individer och ju mer det normaliseras desto värre kommer det bli. Eh, så jag ser en mörk framtid. <laughs> Men jag tror Pessimistiskt. Att... Otroligt pessimistiskt. Jag är rädd. Det har varit väldigt mycket fokus på, på individer. Alltså yeah. fokus på, på idéer och individer. Att det är individer som är problem. Det, och det är individuella lösningar man tänker och det, och det kan vara en del alltså att Det är fel på kulturen, man skyller på, man skyller på en enskild person, man skyller på den enskilda personens föräldrar. Ja. Man skyller på vissa typer av kulturer och kulturella yttringar. Och sånt. Yes. Väldigt mycket individbaserat, med individbaserade eh, lösningar som att man ska då straffa de här individerna på något sätt. Gör det sämre, ta bort bidrag, vräka yeah. dem. Yeah. De här individerna ska Kollektiv man komma åt med individer med, med liksom olika då typer av repressiva åtgärder. Men samtidigt så vill jag fråga hur länge har det varit en bostadskris? Oj. 20 år. Mm. Kan, om det har varit en bostadskris i 20 år, kan det ha någon betydelse? Absolut. Mm. 110, procent. det vet alla men det alltså där du är Du för har liksom svårt att stora läsa. penseldrag yeah. samtidigt som du om, du om du har en stor pensel och så målar du med en stor pensel så kommer det alltid bli små fläckar som inte syns, som inte har någon färg. Och de här små penslarna det är de här individuella liksom mm. sakerna och det är klart att det kan ha betydelse. Men de stora penseldragen, de stora frågorna de eh, måste man ju börja prata om. Mm. Mm. Ja, hur länge har vi spelat in? Länge, över två timmar. Oh. Ja. tror vi får avrunda. Ja. <laughs> ja. <laughs> Men innan vi avrundar, då. Yes. finns det någonting om lagar, regler, juridik, brottmål och sånt som ni vill fråga om, som ni känner att ni inte har fått svar på? Alltså Egentligen finns det massa. Det finns ju att ordningsvakter ska få mer makt. Det finns ju... Det var en av grejerna jag ville också ta upp. Alltså, vi, alltså, vi, vi brukar hålla oss i två timmar mm. men, eh, men vi kanske kan ta det någon annan gång. Ja. Ja. Men du, ja, du vet jag pratar om. Är det jag någonting ni undrar? Eller? Bara här av sig. Absolut. Vart hittar man alltså. dig på sociala medier? Har du Instagram, TikTok? Ja sociala medier. Advokat Gardell. Advokat Gardell, rakt ett och samma ord. Ja advokat Gardell. Vi länkar dig. Linus Gardell. Advokat yes. Yes. Grymt. Tack så mycket Linus att du tog dig tack, tiden tack, att komma tack, hit och tack, dela tack. med dig. Ja, väldigt... Eh, nyttig kunskap och jag hoppas jag har fel i min tro om samhällsutvecklingen. Ja det hoppas jag också. Jag hoppas du får mindre jobb, kanske du hoppas annorlunda, men mindre människor att behöva liksom, eller ja det kanske, jag vet inte, skitsamma. Jag, jag hoppas bara att det blir mindre brott, det är det jag försöker säga. Så tack så mycket Linus. Det var så alltså lite så. Och alla kära lyssnare, eh, som sagt, har ni lyssnat på hela avsnittet? Stort tack för er, det. Glädjer mig otroligt mycket. Sprid gärna till era nära och kära och kommentera vad ni tycker. tänker, Håller ni, ni med i mina framtidsutsikter, har ni med i med lagar eller har ni frågor till Linus? Skriv dem även i kommentarerna så, så kan vi diskutera det. och Dela som sagt med er avsnittet. Lajka, eh, så hörs vi inom kort. Ha det bra.